tema. Så det ska ni fylla i var och ett, så vi slipper skicka en lapp emellan oss. Sen ska jag säga att vi kommer att ha paus. Jag hoppas att det kan stämma så att vi kan ha det efter sen vi är klar med punkt 5, alltså delårsbokslutet. Men jag ska säga till då. Men då ska ni vara hungrig, för då blir lite mat i magen. Sen så ska jag säga att jag hade tänkt att vi idag skulle berätta om alla människor i den här kommunen som har gjort jättefina insatser under året. Men det är jag heller inte klar med förrän till nästa fullmäktige. Men då ska vi göra det. Då ska vi premiera de som har varit jätteduktiga. Men det var en tjej, 17-åring här ifrån Bergsjö, som igår tog SM. Och det kan vi väl i alla fall säga idag att vi är jättestolta över. Det är Litea Karlsson i fotboll. Hon spelar för Umeå, tror jag nu. Är det så? Ja. Men det var ju jätteduktigt. Ja, och sen så ska vi företa ett upprop. Och då lämnar jag över till Eva. Tor Tolander. Ja. Lars Hed. Ja. Daniel Arenholm. Ja. Mikael Wallin. Ja. Lisa Bergman Östman. Ja. Stig Eng. Karina ja. Olsson. Edvin Östlundqvist har lämnat förhinder, ersättare Anders Broberg. Lars-Ove Gradin. Per-Ola Vadin. Magdalena Fagerhov har lämnat förhinder, ersättare Viktor Barebe. Patrik Jonsson. Kent Hammarström. Ola Wigg. Annette Nybom. Erik Eriksson Noy har lämnat förhinder. Finns det någon ersättare? Ingen ersättare. Sigbritt Persson, Kristoffer Johansson, inte närvarande, ingen ersättare. Ny efter Kristoffer Johansson är Mandy Eriksson Noy. Sven-Erik Sjölund, Oskar Lundin. Lana Gradin, ja. Petra Modé, ja. Petter Bykvist, ja. Ulrika Jonsell har lämnat förhinder, ersättare Göran Tybäck, ja. Sandra Bjälkelöv, ja. Johan Norby, ja. Göran Persson, ja. Per Persson har lämnat förhinder, ingen ersättare, Eva Andersson, ja. Stefan Berg, Karin Valdin. Ja. Har alla blivit uppropade? Har ni blivit uppropad? Ja. Okej. Okay. Då ska vi säga att vi går in på val av justerare. Och där föreslås Stefan Berg och Lars Hed. Ordet är fritt. Kan vi gå till beslut? Svar ja. Kan vi utse de två som justeringsmän? Svar ja. Och då ska vi justera protokollet den 29/10 klockan 16:00 på eftermiddagen. Låter dessa göras? Svar ja. Då har vi klarat av punkten 0. Då ska vi gå till punkt 1 på dagordningen. Och då ska vi få en delrapport ifrån effektiviserings- och moderniseringsprojektet inom kommunens fastighetsbestånd. Och då ska jag hälsa två gäster välkommen. Men Ola Wigg först. Gästerna är Tim Ridwing och Thomas Mattsson. Men först Ola Wigg. Först ska jag sprita sig lite. Ja. Nu ska vi se. Då tror jag en gång. Ja, det är delrapport alltså från Caverion om EPC-projektet. Det här är ju en fantastisk grej tycker jag egentligen. Det är en stor investering som vi tar. Det är för kommunen 88 miljoner. Jag vet inte om vi har haft så stora projekt någon gång. Totalt så är det väl närmare 160 i koncernen.
Och det är fokus på ventilation, styr och reglerteknik samt belysning. Det som det kommer ge förväntat resultat är ju inte bara att vi ska sänka driftskostnader. Men framförallt så är det en bättre arbetsmiljö i våra verksamheter. Det hjälper även att vi ska kunna klara miljömålen framåt. Så det är ju positiva sidoeffekter förutom de ekonomiska. Så det här tycker jag är fantastiskt bra att vi genomför. Vi har dessutom beviljats gröna lån i Kommuninvest. Och det ger i och för sig lägre ränta, men framförallt så är det en bekräftelse för kommunen att det är ett miljöprojekt. Och dessutom när vi ändå gör de här åtgärderna så passar vi på och rustar upp de lokaler vi går in i. Det ska inte bara kännas att det blir bättre, det ska synas också. Så jag tycker att det helhetsgreppet här, det blir fantastiskt bra. Så jag tänkte nöja mig med det, så hälsar vi välkommen till Caverion. Ja, Tim och Thomas, varsågod. Har du tomt glas? Du får inte hälla sprit i det. Hej, det är jag som är Thomas Mattsson då, och vi representerar jag och Tim Reedbyn och Caverion Sverige AB. Och Tim tänker dra en liten lägesrapport över hur projektet löper på hittills då. Tack. Jo, precis som Olle sa, det är en stor satsning från kommunen och det tycker jag är helt rätt att vi kommer hit idag och redovisar för er hur det går. Hur det går än så länge. Vi startade upp projektet i slutet på mars och kom igång på riktigt i april i år. Som det står här på första sliden är att det är ett samarbetsprojekt med Nordanstigs kommun och även Nordanstigs bostäder. Så vi kör två projekt parallellt och det är inte ovanligt i sådana här energisparprojekt som vi gör. Den här funkar nu. Ska jag? Ja. Så vi har tänkt göra ungefär en 15 minuters redovisning ikväll. Och sen har vi ungefär 15 minuter för frågor. Så om ni har frågor så ta gärna dem. Det är därför vi är här. Få svar direkt från oss. Här är lite bilder från Hassela skola som har gjorts. Det är kanske den största projektet vi har gjort under 2020. Som ni känner till så Hassela skola byggs om en hel del, delvis med en ny förskola och även i nyskolan är det mycket om arbeten. Och vi ansvarar för den teknikdelen för att se till att det är även energismart. Ni känner till uttrycket Energy Performance Contracting. För många av er här ikväll är det här lite repetition. Det är några som jag känner igen sedan tidigare. Men performance är nyckelordet i performance contracting. Och det betyder att vi på Caverion som är entreprenör garanterar de energibesparingar som vi har räknat på. Och vi garanterar dem med pengar. Så det kommer att vara en uppföljningsfas i projektet där vi följer upp de faktiska energibesparingar. Så då måste vi verkligen komma i mål med våra energisparåtgärder. För som sagt, det garanteras med pengar. Och det är därför det heter performance contracting. Det kallas också ibland för fastighetsutveckling finansierad av energibesparingar. Så man finansierar förbättringar i fastigheter, bättre ventilation, bättre miljö och komfort genom framtida energibesparingar. Lite kort om bakgrunden. Det var en upphandling. Jag kan inte använda den här. Nej. En upphandling som går enligt lagen om offentlig upphandling. Och Caverion lyckades vinna den där upphandlingen. Och så gjorde vi vad som kallas för fas 1.
som är inventeringsfasen. När man köper fas 1 har man inte köpt fas 2 och fas 3. Så det är upp till oss att se till att vi gör en riktigt bra analys och ta fram bra besparingsåtgärder och ett åtgärdspaket som är intressant för kunden. Och i det här fallet i Nordanstig så lyckades vi genomföra en bra fas 1 och ta fram ett paket som ni har köpt för fas 2 och fas 3. Och nu är vi i fas 2 där vi genomför alla energisparåtgärder. Som sagt, fas 3 det är uppföljningsfasen där vi optimerar och säkerställer att vi uppnår våra energibesparingsmål. Man kan säga att projektet började egentligen för 2 år sedan med upphandlingen. Och nu, nu är vi här på hösten 2020 och kommit igång nästan en tredjedel in i fas 2. Fas 3 kommer vi att gå in i stegvis. Så de fastigheter som är färdigställda nu under 2020 kommer att gå in i fas 3 redan nästa år. Och sen kommer vi successivt färdigställa fastigheter som går in i fas 3. Alltså garanterad uppföljningen. Här är några till bilder från Arthur Engbergs skola i Hassela. Som sagt, vi har gjort våra största insatser nu under 2020. Framförallt under sommaren när alla barn var hemma, alla lärare var lediga. Då var det massa med handverkare in och borrade och gjorde massa oväsen och damm. Så det är då vi jobbar på sommaren när alla andra är lediga. Mycket ventilation, vi sätter in bergvärmepump, solceller på taket, ny belysning i hela skolan, det blir en riktig uppfräschning på det viset. Framförallt smart styrning av belysning och ventilationen så det blir rätt luft till rätt lokal. Att man inte överventilerar, för det kostar pengar, det kostar energi. Förutom Arthur Engbergs skola har vi SOFA, som det står i rubriken här, SOFA 2020. Färdigställt Bollebergets förskola, Hundskinsvägen och ett flertal andra fastigheter. Som ni märker, många av dem är bostäder. Men de som är kommunfastigheter är Bollebergets förskola. Ja, och sen de fastigheter med vindisolering och solceller. Just nu är vi på gång på Gläntans förskola i Harmånger, om ni känner till den. Så vi gör bra insatser där på Gläntan nu. Några fler bilder från Arthur Engbergs skola. En med en kille som monterar solceller på taket. Lyft- och ventilationsaggregat. Och ni ser i gympasalen kunde vi använda det för våran material under tiden vi byggde om. Några bilder från Bollebergets förskola där vi satte in en provisorisk ventilation under tiden vi byggde om ett nytt ventilationsaggregat. Så det, för på Bollebergets så stänger de inte verksamheten på sommaren. Här är några bilder från Hagängsgården och Bollebo, äldreboende, med solceller. Just Bollebo är den största solcellsanläggning som vi gör i projektet. Vi har totalt 20 fastigheter med solceller och Bollebo är den största med, om jag minns rätt, 94 kilowatt. Så det är lite bilder som vi tog i somras. Det här är Caverions organisation. Man ser Thomas som är högst upp. Han är ansvarig för alla våra projekt runt i landet som är liknande. Men det är jag som är huvudprojektledare för Nordanstig. Och så har vi ett helt gäng bakom Thomas och jag
delprojektledare och sen en massa montörer, hantverkare, underentreprenörer som hjälper oss med vindsisolering och solceller, belysning. Det blir många arbetstillfällen för många aktörer här i byn och i närheten. Det är något som vi siktar på. Oh, tack så mycket. Du hörde. Jag blir lite trött i halsen, eller hur? Vad snällt. Tack. En av punkterna på den här sliden så ser man utbildningspaketet som ingår i projektet. För det är inte bara ventiler och fläktar som vi levererar. Det är ett helhetskoncept där det ingår en utbildningspaket för driftpersonalen. Så att vi även lyfter dem i deras kompetens för att kunna arbeta med verktygen som vi sätter in. Arbetsmiljö är viktigt. Både för verksamheten och också för våra arbetare som är ute och jobbar. Och längst ut till höger så ser man våra energiingenjörer som är engagerade i projektet genom alla tre faser. Så de har ett riktigt roligt jobb att se från först från en idé till en färdigställd projekt och följa upp besparingarna. Vi gillar kurvor som går neråt, inte uppåt. Ett överordnat tidplan för alla fastigheter som tillhör kommunen. Vi har en liknande för bostäderna. Men det här är kommunfastigheter som ingår i projektet. Och sen bakom den här övergripande tidplanen finns en detaljerad tidplan för varje moment som sker i projektet. Men man ser, det här är lite överblick. Som man ser ganska snabbt vad som ingår och vilket år de ska utföras. 2020, 2021, 2022 och 2023. Och den här har vi tagit fram tillsammans med Thomas Nord, om ni känner Thomas, från kommunen. Dels för att säkerställa att vi får in så bra besparingar så tidigt som möjligt i projektet. Så dels har vi prioriterat belysning och solceller. För det får man en direkt besparing. I den här tabellen ser man även när respektive fastigheter går in i fas 3. Den ser man längst ut till höger. Så man ser att till exempel Hassela skola och Bollebergets förskola kommer att vara helt färdigställt under 2020. Så de kan gå in i den här fas 3 redan nästa år. Viktigt att vi jobbar, vi på Caveron, vi jobbar produktoberoende. Så alla insatser vi gör i era fastigheter, om det är belysning eller värmepumpar eller ventilationsaggregat, att det är anpassat till era fastigheter. Vi är inte här för att sälja en viss märke på pump eller fläkt, utan vi tar fram det som är mest anpassat till er. Lite sammanställning här. Bostäderna, 52 fastigheter, nästan 70 000 kvadratmeter totalt. En värmebesparing på 21% och el på 17%. Investeringen 68 miljoner kronor. Och så på kommunen. Totalt 15 fastigheter som ingår. 38 000 kvadratmeter. En värmebesparing på 17%. En relativt hög elbesparing på kommunfastigheter. 26%. Det finns mycket att göra inom el. Till exempel skolor, äldreboende. Och totala investeringen för kommunen är 88 miljoner kronor. Och jag höll tidplan. Det var bra för en projektledare. Det märks att jag inte säljer det, va? Ja, då säger vi väl att vi får ställa lite frågor. Gå
Går det bra? Jättegärna. Ja, ja. Har vi någon? Alla är överväldigade. Eller, ja, Stig Eng. Det kommer en mikrofon där bakifrån. De här investeringarna, de spar ju energi. Va? Men det har väl också sagts om några hyresgäster att de tycker att det blev lite för kallt i lägenheten. Är det så att man styr ner värmen så att man får ett visst antal grader som kanske ligger lite lägre än tidigare? Kan det vara så? Mm. Jag bara frågar det. Men inte i dag. Jag kan inte ta den första frågan, du kan ta andra frågan. Ja, den första var enklare. Jag ger den svår till honom. Jo, frågan angående temperaturer hos hyresgäster och verksamhet. Det är en riktigt bra fråga. För att vi är vana vid att det blir en viss anpassning ofta. För målet är att man ska få rätt temperatur i husen. Det ska vara jämnt och rätt temperatur. Och det står till och med olika temperaturer i avtalet. Så det är inte bara att sänka temperaturer så är vi hemma med våra besparingar. Så vi måste även ändå uppnå en klimatkrav. Så till exempel i bostäder ska vi ha 21 grader. Och vad som vi är vana vid i våra projekt att det kanske händer att vissa hyresgäster har varit vana vid att ha 23 eller 24 grader hemma tidigare. Och nu kommer vi att sänka till vad vi anser är en lagom nivå till 21 grader. Och om man är van vid 23 så upplevs 21 som väldigt kallt. Så naturligtvis också delvis den här årstiden, hösten, det är då man får mest felanmälan. Och sen det kan också vara andra grejer som orsakar att man upplever det kallt i en lägenhet, till exempel drag eller undertryck. Så när vi får felanmälan så gör vi en utredning för att se vad är det som verkligen orsakar att någon upplever det som kallt. Är det för kallt? Eller är det för dragigt? Eller är det något annat? Och om det är för kallt så måste vi åtgärda det också. Det får inte vara under 20 grader. Målet är att det ska vara lagom varmt. Och jämnt, framför allt. Det är bra för energibiten. Så, var det svar på frågan? Ja. Mm. Ja. Mm. Ja, beträffande kablage då, så använder man ju befintligt kablage där det går. Men upptäcker man att kablaget är gammalt och för dåligt och inte går att använda, då byter vi det. Så är det. Men det kan vara så att det där kablaget som var i skolan var tillräckligt bra då. Men det får absolut inte vara elsäkerhetsvidrigt eller något sånt. Så är det. För att allting kostar pengar. Ska vi få upp kalkylen så måste vi vara varsamma med vad vi förbrukar helt enkelt. Det är orsaken då. Det bästa hade naturligtvis varit att byta det. Om man vill ha helt fräscht då, men man gör en bedömning från fall till fall då, men det får absolut inte vara elsäker eller elosäkert om man säger så. Då byts det. Så är det. Och beträffande det här med värmen då, kan jag tillägga att nu har vi precis börjat så att det kommer att vara en injusteringsperiod också och vissa kanske har för kallt också, så kan det vara. Och då är vi där och justerar upp som Tim säger då. Så det kommer att vara, men det kommer också vara sådana som har haft alldeles för varmt och upplever det som kallt under när de har 21 grader. Men det brukar liksom ställa in sig efter ett tag. Folk vänjer sig sen. Ja, man kanske inte kan gå i underkläderna utan man får kläder på sig. Då lämnar jag ordet till Karina. Tack så hemskt mycket.
Och det ska vi kanske tänka på, för det är hälften av de som bor i lägenheterna är faktiskt kvinnor i regel. Så det är faktiskt en sak man ska ta med sig. Det finns forskning som visar att kvinnor fryser alltid på sin arbetsplats. Därför att man utgår från männens kroppshydda när man tittar på hur varmt det ska vara i olika rum. Ja, då var det... Ja, vi tar... Johan först, innan vi svarar på någonting. Johan, varsågod. Men, ja, tack. Jo, kan man mäta mer än temperatur? Luftfuktighet till exempel. Mäter annat än temperatur, luftfuktighet eller sådär? Det är bara temperatur. Ja. Det är också en fråga om kostnader. Vi kan mäta vad som helst. Varsågod, Sigbritt. Hur ligger det i tidsplanen att vi har sett att vi står i det här? Ni förstår, det är två entreprenörer som pågår parallellt på Arthur Engbergs skola. Vi på Kaverion har varit i princip klar sedan september. Men nu väntar vi på att byggarbeten är klara för vi ska komplettera på plan 1. Men vi har i princip inte haft handverkare på plats i 6 veckor nu. Så vi känner att vi är nästan i mål, vi är 95% klara. Men vi kan göra den sista 5% förhoppningsvis under november när byggarbeten är klara på plan 1. En delad entreprenad, alltså det är ett byggprojekt och sen så är det vårt projekt. Ja. Begär du ordet, Lars? Ja, varsågod, det är din tur. Två frågor. Hur stor elproducent i kommunen, om vi räknar med även bostäder, är det till och med kanske megawattimmar vi kommer leverera? Oh ja, megawattimmar kommer vi spara. Du vet inte exakt. Jaha, hur mycket solel kommer vi producera? Om jag ska höfta lite. Totalt kommun plus bostäder tillsammans är 530 kilowatt. Och en överslagsberäkning i Sverige på de här breddgraden är ungefär 0,9. Så det motsvarar ungefär... 500 megawattimmar per år för både kommun och bostäder tillsammans. Du sa att ni inte håller det så mycket till märken att det är från projekt till projekt. Men innebär det att vi får 10 sorters fläktaggregat runt om i kommunen? Eller är det... Ja, men det är en bra fråga också. Nej, absolut inte. Och vi väljer fabrikat i samråd med er. Men... Just nu har vi använt än så länge till exempel 2 ventilationsaggregat. För dels vill man kolla upp att man har en fabrikat som man får bra backup service med. Men ja, vi försöker hålla oss lite enhetlig med att det blir en viss fabrikat på pumpar och fläktar och ja, olika grejer. Ja. Det är högkvalitativa märken vi använder. Men det är, man kan säga så här, det är ingenting som ligger emellan. Behöver vi ta ett annat märke än vad vi vanligtvis behöver av olika skäl så kan vi göra det. Vi håller oss inte till något speciellt märke. Men vi vill ju ha bra kvalitativa produkter. Så är det. Stig Eng, varsågod. Kom med mikrofon. Men det är en viktig punkt som du tar upp, för det är viktigt för driftpersonalen för som ska ta hand om allt utrustning sen. Det blir då en ganska stor elproducent egentligen, eller stor och stor, men det är ganska mycket energi i varje fall. Mm. 500 kilowattimmar är mycket energi. Men energipriset, hur påverkar det vår deal så att säga? Alltså om energipriset skulle gå upp till 2 kronor kilowatten. Hur påverkar det affären så att säga? Okej. Vi har avtalat ett energipris för reglering av besparingar i vårt projekt. Sen om energipriset från E.ON skulle ändras
Det påverkar inte hur vi har avtalat, om du förstår vad jag menar. Ja, precis. Ja, om priset går upp, då kommer jag besparing och bli ännu större. Så det är också ett väldigt gott skäl till att spara energi. Så besparingen ökar ju om priset går upp. Tråkigt om priset går upp, men besparingen blir mer än ni har räknat med. Om man räknar, hur hade det varit om ni inte hade gjort de här åtgärderna, så hade ni suttit sämre till. Så kan man säga. Mycket sämre till. Som att om jag blir plus i resultaten på besparingar på en fastighet, så ska vi egentligen betala lite mer till er. Visst är det så? Ja, så är det. Men då, den taxan är reglerad i avtal, så den är oförändrad. Det är inte en speciell taxa vi har där som inte har någonting med marknadens värde eller pris att göra. Så är det. Mot 20 år framåt i tiden är det, va? Ja, nu kommer jag tror att det är 4 år i fas 3 som är avtalet. Sen kan man förlänga avtalet om man vill. Aha. Inte 20 år dock, tror jag, men åtminstone i 10 år. Jag kan inte det här avtalet i huvudet då, men någonstans. Nej. Där. Ja. Har vi någon mer? Icke så. Då säger vi tack så jättemycket för att ni ville komma. Vi har fått bra information. Tack, tack. Tack så mycket. Det ska stå där. Tack, tack. Tack, tack. Ja, det var punkt 1. Kan vi lämna den? Ja. Då går vi till punkt 2 som är allmänhetens frågestund. Och här är det så att vi har inga frågor inkomna. Så jag undrar om vi kan lämna den. Ja, då går vi till punkt 3 som är ledamöternas frågestund. Jag ska säga att det finns... Ja, är det den fråga du har skickat in, Eva? Varsågod. Ola, ja, det är Ola Wigg som ska svara på Eva Anderssons fråga angående vägbelysning. Vill du? Nej, du får säga den själv. Ska jag stå upp? Ja, bara du når mikrofon och hörs. Jo, bra. Men det var den här vägbelysningen i Vattrång och Hånik som har tagits ner. I Hånik är det väl inte så stor bit, men i Vattrång så är det. Jag pratade om det förra gången och då sa ju Stig Eng, ja, lite hoppfullt att det kanske skulle ordna sig. Men och mer har inte byborna hört om det där och... Då tänkte jag, i Hånik, hur går det där då? Enligt obekräftade uppgifter så är det ju ortens byamän som äger de där stolparna. Och det kommer de väl att kolla upp. Jag vet inte, hur har man tänkt kring det där? Och kommer belysningen att återställas? Det är det som invånarna i Hånik vill veta och Vattrång vill också veta när de får tillbaks sin belysning. För nu börjar det på bli mörkt, eller det är ju det redan. Ja, det var väl min fråga. Då lämnar vi ordet till Ola. Varsågod. Ja. Det som ligger där nu är att vi ska ta fram en belysningsstrategi. Och det är ju för att vi på rätta grunder ska kunna avgöra vart det ska finnas belysning. Den här belysningsstrategin där kommer vi kalla till möten på olika orter. För att allmänheten ska kunna tycka till om dem. Och det bör vi komma igång med så fort som möjligt. Det som finns, det är ju ett underlag vad vi har för anläggning och vilket behov. Sen måste vi ju, ja, som sagt, komma igång med de här dialogerna
så man får komma med sina synpunkter och sen beredas politiskt då. Inventeringen som har gjorts har ju visat på att det är ganska stora kostnader som vi har framför oss. Och då måste det finnas en plan både för hur och var och varför och till vilken kostnad det vi ska åtgärda. Det är oavsett vad man säger i en belysningsstrategi så kommer man inte plocka bort ett område för att det, om det skulle visa sig att det inte ska vara någon belysning där. Utan då är det att man inte kommer ersätta i det här fallet. Men där så långt har vi inte kommit. Det är nivåerna vi måste sätta framöver. Och framförallt varför man har en belysning. Många gånger kan det ju vara en gång- och cykelväg som ska anläggas som är betydligt mycket bättre. Sen var det här med ägarförhållanden på anläggningen. Det måste ju utredas riktigt så vi vet vad vi har att förhålla oss till. Och det kommer göras med jurist. Det finns fler såna anläggningar runt om i kommunen. Som det kan vara föreningar eller närboende som har samlat ihop för att bygga de här. Och vi måste ju veta vad som gäller. Vi kan inte bara köra på en höft. Så att ägarförhållanden måste utredas. I dagsläget vet jag inte vad det gäller med de här i Hånik och Vattrång. Tack. Har Eva en följdfråga? Varsågod. Ja, men tack då Ola för ett jättebra svar och låter hoppfullt. Tack så mycket. Då ska vi se. Då är det Petter. Men det här är en annan fråga, va? Ja, varsågod Peter. Fick ju sitta ner i. Nu är det så här för ordförande. Jag har två frågor om hemtjänsten i Nordanstiga. En till Ola Wigg och en till Carina Olsson. Vill du att jag ska ställa dem samtidigt eller vill du att jag ska dela upp dem? Kör det. Tala om vad det är som Ola ska svara på. Ja, det tänkte jag försöka med på faktiskt. Nej, men det är snart ett år sedan som de stora förändringarna på hemtjänsten i Nordanstiga genomfördes av majoriteten. Och vi börjar kunna dra några slutsatser, tänkte jag nu göra det här. Och min fråga till Ola handlar om ekonomin. För att det var en av dina ditt huvudargument för att vi skulle genomföra den här förändringen. Att det skulle bli billigare för kommunen. Och vi skulle kunna tjäna in på att ha då en större privatiserad hemtjänst istället för en större kommunal hemtjänst. Så min fråga är helt enkelt, hur bedömer du den vinsten som vi nu har? Alltså hur mycket har vi tjänat på det här egentligen enligt din bedömning under de här dryga 6 månaderna eller vad det kan tänkas vara som vi har haft den här förändringen? Det kan ju mycket väl vara svåranalyserat, men jag tänkte kanske att du i alla fall har en tanke kring det ekonomiska utfallet. Så det är frågan till Ola. Till Carina handlar det mer om, vi i Vänsterpartiet har under de senaste veckorna varit i kontakt med kommunal ett flertal gånger samt personal som jobbar då inom den nuvarande stora privata utföranden i kommunen Drakstaden. Och här är det väl ingen sån här fantastisk bild som kommer fram, utan framförallt när det gäller arbetsförhållanden så har det varit många gånger mer eller mindre kaos vad vi har fått berättas av, framförallt via kommunal. Kommunal har också gjort en anmälan till Arbetsmiljöverket på grund av de arbetsmiljöförhållandena. Det här är ju vår bild som vi har fått. Och kommunals bild. Då undrar jag, vad är din bild som ordförande i omsorgsutskottet? Stämmer det med den bilden av verksamheten som du har fått till dig? Och tycker du i sådana fall att det ska vara så? Det var mina två frågor. Jag vill komma tillbaka efteråt också. Då säger vi tack till dig och så lämnar vi ordet till Ola. Ja, några siffror det har jag inte rakt upp och ner i huvudet, men att det är en besparing, det kan vi ju se. Framförallt så ser vi att vi har stoppat de skenande kostnaderna som har varit. Man kan ju titta på antal timmar i hemtjänsten och räkna, så där ser vi att det har gått ner ganska rejält. Och, ja, några siffror vet jag inte om jag vill lägga, men om vi tittar på hur man håller budgeten, ja, det är en väsentlig skillnad. Tittar på delåret nu så är på vård och omsorg 11 miljoner tror jag.
nästan 12. Och då är det stora delar där som man kan förklara med corona. Så att det är klart, visst har det gett effekt. Ett antal miljoner, det var det. Men om du har ställt frågan tidigare så har jag kunnat ta fram uppgifter. Tack. Okej, okay, då ska vi höra om Karina vill säga någonting. Vilken bild du har? Ja, jag kan inte säga att jag har någon bild faktiskt, Petter. För jag har inte hört vare sig... Jag har inte fått några signaler från kommunal. Jag har inte fått några signaler från brukare att det är dåligt. Så att jag kan inte säga att jag har någon bild på att det inte fungerar. För jag menar, jag borde ju få information om det inte fungerar. Men jag har inte fått någon som helst information om att det inte fungerar ute i verksamheten. Okej, okay. Då hör vi om Petter har någon följdfråga. Nej, men det är väl som du säger, Ola, att jag kanske skulle ha ställt den här tidigare då, men det är inte alltid man hinner med sig. Men jag får väl i sådana fall återkomma med en tidigare inskickad fråga till nästa möte i sådana fall. Då kanske ni båda två kan leverera ett annat svar. Men man kan väl i alla fall reflektera över att jag har ingen anledning att misstro den bilden jag får från kommunal, inte heller de jag har pratat med i personalen. Och här är ju om inte annat, och nu säger jag inte att det är någons fel här inne, för absolut inte. Utan här är ju om inte annat något som inte fungerar i systemet. Om det är så att det råder missförhållanden som inte går fram till oss som bestämmer, eller dem som bestämmer, då tycker jag det är rätt så allvarligt. Och det kan vi om inte annat fundera på i utvärderingen av Loven så småningom. Men jag tackar för era svar och återkommer som sagt. Men jag vill också passa på att även lämna in, för vi har två motioner som jag ska lämna in i samband med, som dels handlar om den ena om att delvis eller fullständigt kommunalisera hemtjänsten i Nordanstig, men samt också avskaffa ofrivilligt delade turer. Tackar vi för dem. Och sen så tror jag att det var Mikael Wallin. Varsågod. Ja, jag har lite frågor här runt hanteringen av Gnarps, det som sker på Gnarps skola nu. Och det är att vi har erfarit så fick utskottets ordförande i samband med några till information redan klockan 10 på tisdag morgonen om att skolchefen skulle ta beslutet om att stänga ner mellanstadiet i Gnarp och flytta dem till, eller stänga ner, att flytta eleverna från mellanstadiet i Gnarp till Harmånger och Bergsjö. Ursäkta att jag avbryter det, Mikael. Ja. Vi kommer att ha en när ni är klar nu med frågestunden så kommer vi ha en särskild punkt om Gnarps skola. Ja, det här rör bara informationsflöden. Och min fråga är här, liksom, klockan 8 på eftermiddag eller på kvällen gick ut ett meddelande via Unicum till det hela, till berörda föräldrar. Och samtidigt kom såklart diskussionen igång på Facebook. En och en halv timme efter det fick vi i utskottet informationen ifrån vår ordförande i utskottet. Ungefär 12 timmar efter att hon hade blivit delgiven informationen ifrån skolchefen. Vilket jag tycker är väldigt olyckligt det. Så min första fråga är varför det tog så lång tid innan vi i utskottet fick reda på det här av vår utskottsordförande Annette. Sen vidare så var det inte tillkallat något extra utskott då. Utan på onsdagen kommer en inbjudan sen då till ett extra utskott på fredagen. Men innan dess hade majoriteten ett möte med skolchefen på kvällen på torsdagen. Fortfarande hade inte utskottet fått mer information överhuvudtaget innan majoriteten har ett möte runt det hela utan att vi i utskottet har blivit informerade mer från skolchefen och liknande och även från vår ordförande. Och det sägs liksom att vi inte ska göra politik av det hela. Så Ola Wigg och Annette, varför sammankallar ni majoriteten innan utskottet ens blir informerat? Den här frågan skjuter vi nu en liten stund till dess att vi går in i det här. För jag vill höra nu vad Sandra hade för fråga. Jaha,
Kan du vänta med den också? Okej. Okay. Då viftar Tor Tolander. Ja, just det. Vad bra. Stefan. Ja, jag kommer säkert ha någonting i det ämnet också, men jag har faktiskt ett annat ämne. Mm. Så jag har en fråga till dig som ordförande för fullmäktigeberedningen för demokrati. Jag kan ha missat någonting här, men jag tänker ändå att man har den beredningen för att stärka demokratin och öka eventuellt möjligheten för kommuninvånarna och kanske för en del politiker som tycker det är kul och finna information som är relevant. Och stärka den helt enkelt. Men när jag letar liksom och tittar, om jag tittar på de portalerna jag har möjlighet att gå in som fritidspolitiker, så finns det ingenstans man kan gå in och titta varken på protokoll eller på kallelser för fullmäktigeberedningen, för demokrati. Och går man in på kommunens hemsida som eventuellt kommuninvånarna kanske använder sig av för att titta på vad vi gör för att stärka demokratin, så finns det inga kallelser eller protokoll ifrån det arbete som bedrivs i fullmäktigeberedningen för demokrati. Så min fråga är om man funderar på att säkerställa att den informationen kanske kommer ut helt enkelt. Jag tror det vore relevant då. Det verkar ju i alla fall vara en bra första grej för de demokratifrämjande åtgärderna i kommunen, tänker jag. Så det var väl en fråga om vi hade tänkt att säkerställa att den informationen finns tillgänglig för kommuninvånarna på kommunens hemsida och för politikerna genom de portaler där vi hittar våra handlingar helt enkelt. Tack. Jag ska svara på det jag kan. Det har inte varit tillräckligt många möten i demokratiberedningen. Och det beror också inte bara på coronan, utan det var några frågor som vi väntade lite grann på. Men vi har haft ett första möte och jag har protokollet här. Och det är inte utlagt därför att jag inte skrivit på den. Men det ska jag göra på torsdag, tror jag det var. Men hur det är med kallelser och dagordning och den typen av frågor, det måste du, Eva, ta med dig, för det vet jag inte varför det inte fungerar. Jag vet inte. Så det, ja. Ja, jag tar det med mig. Vi har inte varit att lägga ut alla protokoll efter alla möten som har varit. Men så att det är en avvägning hur mycket vi ska ha på hemsidan eller på webben. Men det kan vi ta med oss. Jag trodde nog att du kunde nå både kallelse och protokoll via assistenten. Om man går in på fullmäktigeberedningen för demokrati. Men vi tar det med oss och ser om vi kan lägga ut det på webben. Vi reder ut det där. Nu vill jag fråga Stig. Jag tyckte jag så... Du avstår. Okej. Okay. Då frågar jag så här. Förutom Gnarps skola, har alla ledamöter fått ställa sina frågor? Ja. Då går vi till Gnarps skola. Då ska jag lämna ordet till Annette och Annette och Lisa. Varsågod. Ja, hörni. Oj, hjälp här. Får man hålla i peruken? Ja, kära ledamöter och fru ordförande och åhörare. Nu står jag egentligen här, fast jag inte skulle det, utan det skulle ha varit Thomas Larsson, utbildningschef, som skulle ha stått här och informerat er. Men då är det ju på det viset att det är föräldramöten i Gnarp i kväll, två stycken. Och därför är han inte här. Och då blev jag tillfrågad om jag kunde ge en kort information om det som har hänt. Jag gör det efter bästa förmåga, men jag sitter ju naturligtvis inte inne med alla svar på allting. Så att det kan vara så att jag får svara att jag inte vet. Och det jag nu säger, jag har... lyssnat på Thomas tre gånger när han har informerat om
det som har hänt i Gnarp. Så att det är ju så att säga en återgivning av hans ord väldigt mycket, hans förklaringar. Det finns ju roligare tillfällen att stå så här än att behöva informera om någonting där orsakerna till informationen är väldigt tråkig, och det är ju det här faktiskt. Men som, och jag har en stor förståelse för, jag vill säga det först, att det har skapat en hel del oro och att man har tyckt att det har varit väldigt drastiska åtgärder och att det har blivit en turbulens så att säga i Gnarp bland vårdnadshavare och elever och även då i viss del i mottagande skolor. Det är, så är det. Men vi får inte glömma att det ändå har varit så att den situation som Thomas upplevde som vad ska jag säga, kanske lite grann att på något sätt någon slags tipping point, det var då när han besökte skolan på ett vanligt verksamhetsbesök i måndags. Och han upplevde då att han mötte en lärarkår som var otroligt slutkörd, skör, desillusionerad, en del grät. Nio stycken var sjukskrivna. Han mötte inte en verksamhet i skolan som han tyckte var liksom ens i närheten av tillräckligt bra för att kallas en skolverksamhet. Och inte heller på fritids. Det var barn ute och sprang på byn där Thomas själv upplevde att det fanns ingen koll på vad barnen var. Och att det, ja, ni vet ju själva hur det ser ut i Gnarp. Det finns järnväg och det finns E4 och ja, det är samtidigt är skolans ansvar. Så att han landade i att det var liksom fara såväl för hälsa som för liv på skolan. Och att han som yttersta chef var tvungen att ingripa i det här. Att han är ju då också ytterst ansvarig för det som kallas för, eller som handlar om arbetsmiljön och som styrs av arbetsmiljölagen. Och att den, och arbetsmiljön handlar ju om både elever och personal. Och han kunde inte se att det kunde fortsätta på det var, utan det handlade om att snabbt göra någonting. Han kunde liksom inte se att det skulle vara dag på dag skulle gå här utan att man gjorde någonting direkt. Som han själv uttryckte, så han sagt, när det börjar brinna kan man inte först analysera varför det brinner och hur ska vi kommunicera det. Då gäller det att släcka elden. Och det var hans uppfattning av hur det var där. Sen har ju varje chef ett väldigt starkt ansvar för det som är arbetsmiljö. Och är skyldig att liksom ta ansvar för det. Det här resulterar i alla fall i att när jag var på POL, på politiska ledningsgruppen i tisdags. Så på förmiddagen där så bad Thomas att jag och Erik, jag vet inte, jag såg, ja, Erik, skulle komma in. Då satt han tillsammans med facken och pratade om den här situationen, pratade om den oro han kände och ville bara delge mig samma, eller oss samma sak. Att han hade de här tankarna, men i det skedet så var det väldigt, alltså det var inte klart riktigt hur det skulle ske och hur information skulle gå ut och i vilken omfattning och så vidare. Utan det var en första information. Därefter så, ja, jag hade andra grejer och han hade väl också, vi skulle höras igen. Och det gjorde vi på kvällen. Och då, och det var då efter det att det här brevet hade gått ut. Och då informerade jag direkt utskottet. Ja, man kan tycka att det var för sent. Jag tyckte att jag gjorde så gott jag kunde utifrån den information jag hade. Och skrev ett brev och kallade också sen då till ett extra utskott. När jag förstod att det var önskvärt. Ja, jag tyckte att jag var ganska på där. Men det var jag tydligen inte. Sen så i alla fall blev ju kontentan av detta. Att
det är ju svårt liksom i dessa tider att gå ut med information. Jag tänker på när jag själv började som lärare, då var det ju liksom man kunde göra en ordentlig kommunikationsplan och man kan säga, ja men då bör vi ju ta personalen först och så får vi ta vårdnadshavarna där och så får vi ta politiken och så, eller vilken ordning man nu bestämde. Då var det ju liksom lätt att göra det ändå. Idag är det ju så att ja, den krets som ökar med några stycken när man släpper en första information, så är det ju liksom ute överallt och det blir missförstånd och det avhandlas och det är på Facebook och alla sociala medier. Så det är inte helt lätt och jag måste säga att jag förstår och jag tror ändå att det kanske var väldigt klokt att gå ut med det här brevet. Därför det gjorde i alla fall att Thomas fick chansen att säga samma saker till allihopa samtidigt så att säga. Och sen då så fick man lov att följa upp det till exempel ikväll då med det här föräldramötet. I alla fall så är det så här, han såg det som nödvändigt att rekonstruera verksamheten i Gnarps skola från grunden på något sätt. Alltså, måste göra någonting absolut genomgripande. Och därför då så var det här den lösning man valde, nämligen att de äldsta eleverna, tre välfungerande klasser som Thomas då uttryckte som att han ville inte att de också skulle dras ner i den här sörjan eller vad ska jag säga, utan att de skulle fortsätta att gå framåt bra. Och det var stabila klasser och de hade stabila pedagoger i de klasserna. Och att då årskurs 4 skulle till Harmånger, Bringsta, och 5 och 6 till Bergsjö. Att det skulle ge möjlighet att och utrymme att arbeta med de här lägre årskurserna, att jobba med personalen, att jobba på skolan med. För det handlar, vad det handlar om då, det är ju att få till en annan kultur och en annan arbetsmiljö. Och nu är det citat igen. Thomas snackar om, alltså det behöver vara ramar och det behöver vara kramar på en skola. Han upplever att på Gnarps skola var det inga ramar. Och då blir det naturligtvis väldigt kaotiskt. Och det är det handlar om att bygga upp. Och då är det sagt som så att den här förändringen som är tillfällig, och jag vill verkligen understryka att det handlar inte om någon omorganisation på Gnarps skola. Det handlar inte om att ta bort mellanstadiet eller någonting sånt. Utan det handlar om att skapa ett utrymme för att kunna göra en genomgripande förändring som är nödvändig där. Och den är tillfällig och då har Thomas, det här är ett tjänstemannabeslut som Thomas har fattat utifrån sitt arbetsmiljöansvar. Och då har han satt det som så att till jul, eller alltså terminsskiftet, och när höstterminen är slut, då får man göra en utvärdering och se vad har hänt på skolan, hur fungerar det för eleverna ute på de olika skolorna, och så får man ta ett nytt beslut då. Ja, jag stannar där tror jag. Lisa, varsågod. Ja, jag tar en annan liten vinkel. Jag har gjort en egen analys. Och då går jag tillbaka till 2012 till 2014 då den dåvarande rektorn i Gnarp införde ett tvålärarsystem. Efter de tre åren så fick han inte fortsätta med det på grund av att man från politiken tyckte att det blev för dyrt helt enkelt. Och med det så avslutade han sin tjänst i Gnarp. Och med honom så slutade också flera erfarna pedagoger. Och på de här 6 åren som har gått efter det så är det flera rektorer som har kommit och gått på Gnarps skola. Och det har inte lett till någon stabilitet och lugn och ro, utan jag tror att det är det som är grunden till vad vi nu ser idag, bland annat. Och det har tillsatts resurser genom åren på olika vis. Nu när Skolinspektionen kom för var ett och ett halvt år sedan så hade de en del anmärkningar att göra på Gnarps skola. Och de sakerna har man jobbat väldigt bra med på Gnarps skola. Pedagogerna har gjort ett fint jobb med dokumentation för att höja kvaliteten
på verksamheten i Gnarp. Och de var taggade inför skolstarten nu i höst. Jag har själv pratat med lärare som har berättat det här. Men energin har inte räckt. Det är inte bara fina dokument. Och att man, det är inte bara det som gör att en verksamhet verkligen fungerar. Utan alla måste vara med på tåget. På ett eller annat sätt. Och när jag menar alla, då tänker jag mig både personal inom från förskolan, skola och fritids. Men även elever, ledning och föräldrar. Så att det är många, och det tror jag inte bara gäller Gnarpskolan naturligtvis inte, utan man kanske ska titta på andra skolor i hela Nordanstig. Men det är min analys, och lärare säger också att det kanske behövdes den här, ja, lite väl drastiska kanske, men ibland kanske plåstret måste dras av fort. Jättesvårt att säga, men det känns som att det är en kris som kan, det kan bara bli bättre. Det är så känns det, så känner jag det i alla fall. Tack för det. Nu har jag satt upp 3 stycken på talarlistan. Det ena är Wallin, om du vill komplettera någonting i din fråga. Och sen är det Tor och Sandra. Men först är PO. Ja. Wallin, vill du komplettera, säga någonting? Nej, jag har fortfarande inte fått svar på frågan direkt om hur det kommer att majoriteten sammankallar sig själv innan att vi i utskottet överhuvudtaget fick mer information av våra skolchef eller utbildningsutskottets ordförande här då. Och att det liksom inte anses att det är tillräckligt viktigt att direkt man får den informationen till sig att det här är på gång. Att sammankalla utskottet och informera utskottet om vad som är på gång. Okej, Annette, ta det på en gång. Ja, Mikael. Det står ju var och en fritt att be utbildningschefen komma till sitt Moderaternas möte eller till något annat möte på kvällstid, vilket det här handlade om också. Det är naturligtvis lättare att ordna det än att boka in ett möte med utskottet på dagtid mitt i allt det som pågick. Så att det är väl svaret på den frågan. Det finns väl inga hinder för er att kontakta precis som vi gjorde och fråga om han kan komma och informera er om ni önskar det. Så att det var ingen prioriteringsordning, utan det handlade om vilken kväll har du möjlighet och vilken tid har du möjlighet för att vi ska kunna plocka in ett extra utskott på dagtid. Så enkelt var det. Det var faktiskt inga andra tankar bakom det. Att få till någonting tycker jag är väldigt lång tid. Måste bara sånt kritiskt läge som det var. Men jag lämnar det där. Tråkigt att höra. Vi försökte göra det så snabbt vi kunde. Men det var ju lite annat som pockade på också, som du ju säkert förstår. Då ska vi lämna ordet till Tor Tholander. Därefter Sandra. Ja, det blir ju en del frågor, så jag tänker dela upp och ta en först som känns väldigt relevant just vad gäller det som har sagt hittills. Du pratade en stund om komplikationerna med att nå ut med information på ett bra sätt. Innan jag kommer in på det så vill jag säga att naturligtvis är det ett bra beslut som har tagits. Beslutet som togs av utbildningschefen var nödvändigt. Det är ingen, i alla fall inte jag, som har tänkt att säga någonting annat om det. Det finns goda skäl om man fattar ett beslut. Och det är ett beslut som det är lätt att stå bakom. Vi kommer in på frågor om det längre fram. Men min fråga nu är, vi håller på att utarbeta och har haft upp en kommunikationspolicy. Vi har en kommunikationsavdelning och vi har en kommunikationschef tillgänglig i kommunen för att vara experter på hur vi sprider information så att det blir rätt från början. När blev de inblandade i det här?
och när lutade vi oss på deras kompetens? Ja. Ja, okej då. De blev inblandade direkt. Alltså den tisdagen när jag var där på förmiddagen vet jag att Lars heter han, var involverad i hela det här. Och han var involverad i att skriva det här brevet och göra de här frågorna och det här som låg ute på hemsidan. Så han var involverad, men han var alltså inte med på det mötet när där ni fick information? Nej. Det innebär alltså att den information som du gick ut med och var inte samordnad via kommunikationsenheten med resten av informationen. Okej. Vi har en del att jobba på där, uppenbarligen. Jag återkommer med fler frågor om en stund. Tack. Alltså, det kan bli så här att vi kan fortsätta i flera timmar och diskutera det här. Jag vill att vi håller oss lite kort, för att annars kommer vi inte att klara av dagordningen. Nu är det Sandra. Ja, alltså de här bristerna som har varit på Gnarps skola är ju inget nytt, utan det har ju pågått sedan ungefär 2014. Och det visar ju sig också på omsättningen på rektorerna. Men då är min fråga, hur kan det komma sig att vi i kommunstyrelsen är helt ovetade när det har pågått så lång tid? Och sen att inte utbildningsutskottet ens har tagit fram en handlingsplan om det här. För det är ju inte som sagt ett nytt fenomen, utan det har ju pågått en längre tid. Tack. Nu är det Per-Ola Wadin. Varsågod. Ja, jag tänkte inte ställa en fråga om det aktuella, för det utgår jag från att skolledning och skolchef har full koll på. Men det du sa, Lisa, reagerar jag lite grann på, därför att jag var med redan på det 12 i slutet på den mandatperioden. Och vi sa, nu var jag i och för sig opposition då också, men det var aldrig sagt att man inte fick fortsätta med två lärarsystem. Men däremot så var det krav att man måste hålla budget. Man drog över väldigt mycket. Men jag låg själv faktiskt yrkande om att vi skulle utvärdera det tvålärarsystemet. Även att vi skulle pröva det på någon annan skola. För vi vet, ärligt talat, inte säkert om... Men det kan finnas så. Men det misstag vi gjorde då, det var ju att vi aldrig liksom utvärderade. Och då tänker jag utifrån den här situationen och drar den lärdomen att utvärdera. Tänka efter, vad har vi gjort fel och vad kan vi göra bättre? Så att vi liksom inte sitter de 4 år och spekulerar i någonting. Det är viktigt då att man får en, att man vet egentligen hur man hanterar situationen. Men det var just historiebeskrivningen att vi sa aldrig nej till tvålärarsystemet, men vi gjorde aldrig heller något klart för oss hur bra tvålärarsystemet var. Då säger jag att vi går till Johan Norrby. Varsågod. Ja, Anette säger att det var svårt att tillkalla ett möte på dagtid för utbildningsutskottet. Men måste det vara dagtid? Kan det inte vara kvällstid? Eller något? Det är inte så svårt, tänker jag. Tack. Du kan svara på det. Om jag tar... Alltså det kunde man kanske ha gjort, men det var bara så att vi utgick ifrån det att vi skulle ha det dagtid. För vi brukar ha det och att det är under... gör att, det kanske du har rätt i att man skulle ha gjort istället, eller jag skulle ha gjort, men jag gjorde inte det. Jag var inne i banan på att vi ska lägga det på i veckan, få till det innan veckan är slut på dagtid. Nu är det Patrik Jonsson. Jag bara en fundering. Det här är ju ett väldigt viktigt beslut att ta, och det är väldigt många som har reagerat på av föräldrar och så i Gnarpsområdet då. Men jag tar för givet att det gjort en risk- och konsekvensanalys innan man tog det beslutet. Eller? Jag kan inte svara på när den är gjord faktiskt. Jag vet inte det. Men jag har någonstans hört att det har gjorts en risk- och konsekvensanalys. Men jag kan inte svara på det egentligen, ska jag säga att jag inte vet. Då är det Tor Tolander. För att
korta ner det så mycket som möjligt är ett påpekande, en fråga. Påpekande. Tydligen har ingenting i frågor från föräldrar eller allmänhet krävt att man har lagt till någonting på den frågor- och svarsida som finns på kommunens hemsida. Den är identisk nu med vad den var i tisdags kväll förra veckan. Det är det ena. Det andra med den som påpekande är: varför finns inte länk till den sidan även i Bergsjö och Harmånger skolor, eftersom de också påverkas av det här? Och nu kommer jag till frågan. Vi har nu en utbildningschef som är tjänstgörande rektor i Gnarp. Det är säkerligen ett nödvändigt beslut. Men samtidigt har vi 60 elever som byter plats till två andra skolor. Det kommer krävas en himla massa roddande med det. Hur har vi resurser nog att säkerställa att vi kan ta tillvara på deras behov när vår utbildningschef befinner sig som tjänsteförrättande rektor? Det vill säga, han borde ju ha ett operativt ansvar. Och för att försökomma det lite och vinna tid, för att säkerställa att vi kan ge de resurserna har vi här idag lagt en motion som ska ge vår utbildningschef resurser och möjligheter, mandat, att kunna leda verksamheten. Jag skulle dock vilja veta vad som är gjort idag för att säkerställa det. Punkt. Ja, hur det ser ut i dagsläget innan vår motion går igenom snabbt och resurserna kommer. Nu frågar jag så här. Är det någon mer som vill göra ett inlägg? Eller kan vi låta Anette och Lisa få avsluta? Eva har en fråga, då tar vi den nu. Jo, men alltså, vi vet att han har den här nya utbildningschefen, han har beslutat det här att de ska bort. Men skulle någon fråga mig varför? Varför? Vad är det som inte har fungerat? Då skulle inte jag kunna svara på det, för jag har inte fått höra av vilken orsak det är dåligt i Gnarp. Kan ni inte gå in konkret och berätta vad är det för någonting som inte har fungerat? Det tycker jag vi har rätt att få veta här. Det är ingen som har sagt någonting om det. Kan vi göra så då att vi avslutar den här diskussionen med att Anette och Lisa får sista ordet? Då lämnar jag ordet till er. Tack. Ja, alltså, nu ska jag försöka ta det här. Komma ihåg vad alla sa. Sandra, jag hoppade över dig sist. Jag ber om ursäkt. Handlingsplan till KS. Är det rätt uppfattat att det var din fråga varför vi inte har haft någon sån? Det har liksom inte varit aktuellt, har det känts som, men det är kanske konstigt. Men vi har ju jobbat lokalt liksom i utskottet, och Eva Fors och sen då Thomas har ju jobbat gentemot rektor och skola. Men ni får protestera om ni inte håller med mig, har ju sett det som att vad kan vi som politik göra? Jo, vår uppgift det är ju att försöka se till att bevaka, begära in redogörelse för hur arbetet går. Begära in handlingsplaner för den nya rektorn när hon tillträdde, vad hon skulle jobba med. Eva hade gjort en handlingsplan så vi inte skulle förlora tid. Så hon hade ett antal uppgifter som var viktiga att jobba med då. Tills hon själv hade formulerat sin egen. Den kom hon och redovisade på utskottet. Och så är det ju liksom vi har hållit på. Vi kan ju inte vara och peta i verksamheten. Eva har fått lämna redogörelser. Det har ju gjorts saker. Det har satts in handledning. Det har satts in... Det är ju brist på specialpedagog. Det har tagits in... Jag vet inte vad det där hette. Ja, men också en online, historia. Delat på fritids därför att det funkade väldigt dåligt och alltså använt resurser för att ha två grupper istället för en och så vidare. Ja, det har gjorts mycket, men det är ju ingen som liksom har
vad ska jag säga, annonserat att det har varit så dåligt så att vi skulle behöva göra någonting sånt här. Förrän nu det här hände. Så det är väl mitt svar. Det jag har hört också är att Thomas lyssnar verkligen på pedagogerna. Så att ja, de känner ett stöd hos Thomas där. Om det har påverkat att det har framskyndats då, svårt att säga, men han kände ju att det är någonting, det behövde verkligen göras någonting radikalt. Sen Patrik, jag har tänkt lite mer på din fråga. Jag kan inte svara, men jag kan bara säga som så. Alltså, mitt intryck är att Thomas är väldigt väl insatt i vad som krävs för att göra olika saker. Så jag har väldigt svårt att tänka mig att inte det här är gjort. Men jag har inte direkt ställt den frågan till honom faktiskt. Sen var det... Tor, det där med IT-delarna, jag kan inte svara på det. Jag vet inte om frågorna och jag vet inte om de är eller går att koppla till de andra skolorna och så vidare. Men jag tar bara med mig det. Jag ska ställa frågan, men jag vet faktiskt inte det. Och sen, den viktiga frågan tycker jag som du hade, det var hur hinner vår skolchef med sina uppgifter om han är tillförordnad rektor i Gnarp? Dels så tror jag faktiskt att det är så här, att jag tror att Thomas såg det som viktigt att han var på Gnarp väldigt mycket här den här första tiden efter att han hade fattat det här beslutet. Både för att peppa och hålla pedagoger under armarna, men också för han var ute mycket i klassen och pratade med eleverna och ville naturligtvis förklara det här och kolla av hur läget var och så vidare. Så det tror jag har gjort att på det viset så var det nog ett val från hans sida. Nu tror jag att han har någon lösning på en tillförordnad rektor, har jag hört viska, som jag kan vet inte mer än så. Så att det kanske är löst, men det får vi höra. Ja, Eva, du frågar varför. Jag vet inte, men jag försökte inleda med att berätta om det, eller kanske ett bit in. Att fara för hälsa och liv ytterst, det vill säga en stor del av personalen som mådde väldigt dåligt i alla olika grader. Allt från att gråta till att vara sjukskrivna till att komma och söka upp och be om hjälp. Till att se desillusionerade ut, till att inte göra det som krävdes av dem. Det andra, fara för liv, barn som inte hade en verksamhet som var det de skulle ha. Barn som var ute och sprang på byn som ingen visste var de var någonstans. Med tanke på att det finns faror runt Gnarp i form av trafik av olika slag. Som faktiskt innebär, jag menar det kunde ha varit så här. Att det istället hade hänt något. När ungar hade lekt på järnvägen och det hade blivit en olycka. Och så hade man sagt att det visste inte vi att de här barnen var där ute. Det hade ju varit en katastrof. Och det är det han menar när han säger att här måste det i grunden reformeras. Det måste skapas struktur, det måste skapas ramar. Och i det då, det som är kramarna som han uttrycker det på. Ja, kort Eva. När lärarna mår dåligt, eller vad är det? Jag tror att det är växelverkningar. Men alltså i detalj, Eva, så kan jag faktiskt inte beskriva det. Men jag tror naturligtvis att det här är en växelverkan. Och att det har blivit tyngre och tyngre. Och så här är det. Många frågar så här. Vad är det för varför, som du säger, vad är det som har hänt? Kan du ge mig ett svar? Nej, säger jag. Jag kan inte ge ett svar. Därför att i skolan, det är ju inte bara en grej som gör att någonting blir som det blir. Utan om inte minst i skolan så är det ju en väldigt komplex tillvaro. Det är elever, det är personal, det är vårdnadshavare, det är undervisning, det är elever med särskilda behov. Alltså det är elevhälsa
Och det är så många faktorer. Det är ledning. Alltså det finns hur mycket som helst. Men det Thomas själv då säger, om jag nu ska återigen referera till honom, det är när man har sagt frågan, så säger han så här: ja, det är huvudmannen som inte har följt upp och utvecklat verksamheten, säger han. Alltså han tar på sig själv den skulden. Och som huvudman. Han är ju nyanställd. Nej, men jag bara säger vad han säger. Han ja. Säger så, att det är där det ytterst ligger. Ja, nej, jag har inte fått grepp ändå om vad orsaken är riktigt. Vi kanske blir klokare på det så småningom. Tor, kort. Skolinspektionen är kommunstyrelsen. Nej, inte bara. Det är där det är väldigt förvirrande, Tor. Men det är nämligen så här att å ena sidan så är politiken huvudman, det vill säga kommunstyrelsen i våran organisation. Men å andra sidan, alltså, men dessutom, eller vad jag ska säga, så är också den som är utbildningschef, verksamhetschef eller vad man kallar det för, är också huvudman. Det där är väldigt komplicerande, men så är det. Ja, och dessutom har tjänstemannen huvudmannen, fått extra mandat i och med en ny del i lagen som har gett, han har ju egentligen inte behövt, eller hon, behövt finnas tidigare som inrättning. Men idag är det lagstadgat att man ska ha en utbildningschef. Ja, varsågod. Nu säger vi tack till er och konstaterar att ni har det ni gör framöver i hela utskottet. Jag har haft den alldeles för nära. Ja då. Men det ordnar sig. Lägg han där det bara. Ja, jag tror att vi alla är i det läget att vi hoppas att det här kommer att få ett bra utfall. Och att eleverna och lärarna och föräldrarna kommer att kunna känna tillit så fort som möjligt. Och då frågar jag, kan vi lämna ledamöternas frågestund? Svar ja. Då gör vi så här att vi släpper in Erik så han får informera oss om coronaläget. Och efter det så kommer vi att ta en paus. Men vi börjar med att Erik tar läget. Nu får inte du använda den mikrofon. Du får prata högt. Ja, men prata nu. Nej, det kommer en mic här. Ja, då gör vi så här. Kan jag ha en lite lugnare röst? Ja, lite kortdragning om corona. Vi har ju haft en lugn höst här som har kommit in. Och vår verksamhet har ju kunnat, vi har ju kunnat jobba på som vanligt. Vi träffas ju en gång i veckan fortfarande och pratar om coronafrågorna. Vi ser ju att de här, runt om i Sverige så börjar det dra på lite grann på en del ställen. Uppsala har ni säkert hört om. Och Europa, i södra Europa så har vi ju ganska stora problem nu. Kanske ännu värre än det var under våren. Vi fick ju våran smittopeak ganska sent. Vi fick ju den första vändan fick vi den kring midsommar. Vi räknar väl för att om den kommer in till oss här så kommer den säkert vara kring jul. Så det är väl vad jag väntar mig lite grann. Så vi får vara beredda på det helt enkelt. Att det kan behövas skarpa insatser då. Ja, det var det jag tänkte säga. Vi har väl kostnadsmässigt så kommer vi väl prata lite grann om det på delåret då. Vi ligger ju, haft ungefär kostnader på 4 miljoner ungefär då. Men vi har haft en del tillkommande kostnader som har varit kanske... Ja, vi har inte kunnat förändra verksamheten i den takten vi har velat gjort under den här perioden. Så att de kan man väl också nämna. Jag vet inte om Björn kommer nämna det lite senare här då. Men jag tror ändå att vi kommer väl vara på ett ganska stabilt läge vad gäller kostnadsnivån här. Och den sista ansökningen till staten här går ju ut i november här. Får vi se vad vi får tillbaka från staten. Det har ju inte de faktiskt berättat vad vi får då. Vi hoppas ju att vi får hela summan helt enkelt. Ja. Då säger jag så här. Är det någon av er som har en coronafråga till Erik? Ja, varsågod Stefan Berg. Ja,
Om du frågar mig en fråga och du frågar mig vad till Erik, så jag passar på att räcka upp handen, svarade jag på båda, men ni får tolka om det är så sen. Men jag funderar lite grann på där det blir en del restriktioner och det blir en hel del förhållningssätt som man behöver anpassa sig till då, och det har jag full respekt för. Jag har lyft frågan vid tidiga tillfällen och även har vi lyft den från partiets sida vad det gäller den politiska processen och möjlighet att kunna vara fullt närvarande i den demokratiska processen i kommunen och vara lika inläst eller påläst eller välkommen på möten. Och vi har ju en del restriktioner där som jag finner dem lite svåra. Så min fundering är, nu när vi ändå ser att det verkar gå i en svag positiv riktning, och vi vet också att det ligger nya direktiv som egentligen kanske är landsomfattande och sen kan man ta ställning till dem lokalt, då har vi funderat på om eventuellt, jag egentligen tänker nog primärt mest faktiskt på kommunstyrelsen så att jag är tydlig, om faktiskt ersättarna ska beredas möjlighet att faktiskt få vistas i samma rum. För att jag är helt ärlig, när man sitter i ett annat rum med den där paddan på den där uppkopplingen, man blir egentligen helt off. Jag förstår ju vad ni säger och jag ser er typ. Men alltså det är inte samma sak när man inte får vara med på mötena. Så det är lite hämmande tycker jag. Och allra helst om vi ska ta det för vår egen del som ett relativt litet parti, så är det ännu mer hämmande för oss. Man hamnar en hel del utanför faktiskt. Så jag har väl en fråga på om det hanteras politiskt eller om det hanteras av Erik då. Men nu får du svara som frågan var till dig. Ja, nej men alltså det är så här, jag kan ju prata utifrån hur jag tycker att man kan samlas som grupper i kommunens regi, och där tycker jag att den typen av möten är möjlig bara man har den distansering som man behöver. Och vi kommer ju genomföra andra typer av möten här under hösten, men med stor fokus på att vi ska klara att ha bra avstånd mellan varandra. Så det är svaret från mig. Ja. Jag som har suttit hemma med telefonen mest och försökt delta i möten, jag kan bara skriva under att det har varit väldigt jobbigt. Men det är ju situationen som gör att det blir jobbigt. Men jag hoppas att vi kan få lösningar, och jag hoppas att inte vi blir översköljda av fler koronianer. Om vi inte har någon mer fråga så säger vi tack Erik. Och då så ska vi ta paus. Och nu säger jag det här. Nu sitter ni, nu corona sitter ni med bra avstånd mellan varann. Men när ni kom in i den här lokalen så kom ni klustervis. Fem och fem. Och prata i mun på varann och var väldigt nära varann. Nu har vi dukat inne i lokalen där vi brukar ha fullmäktige. Och då har vi coronadukat. Så ni tar det lugnt. Ni kommer att få en skål med soppa i och så går ni och sätter er. Och håll inte på vimsa omkring någonting. Utan gå och sätt er där ni ska sitta. Och där är det klart vad ni kommer att få för någonting. Vi arsonerar oss i 20 minuter. 30 förresten.
Nu är klockan, vad var hon? 8. Då är det dags för oss att återuppta förhandlingarna. Kan vi göra det? Svar ja. Då går vi till punkt nummer 5 som är delårsbokslut. Och då ska jag börja att lämna ordet till Ola Wigg och därefter till Björn. Ola, varsågod. Ja, delårsbokslut. Den här gången så ser det ju faktiskt ganska positivt ut. Även om man i några verksamheter inte håller sin budget. Men totalt sett så är det ju ett kraftigt överskott. Jag hade budgeterat med ett överskott på 13 miljoner drygt. Och nu ser det ut att bli 28. Vissa saker kommer ju ändra sig både uppåt och neråt. Men det är ju ganska rimligt att tro att det kommer ligga någonstans där det här hade. Någonting som man ska framhäva det här kanske är att det faktiskt är personalen som har gjort ett verkligt bra arbete. Och det tycker jag att man bör betona. När man har tidigare dragit över väldigt mycket, och åtminstone jag har ju gått på väldigt hårt att vi måste sänka kostnader, och självklart drabbar det ju personal. Så är det alltid. Men lika fullt när man verkligen kan se att man har gjort ett sånt enormt arbete, då måste ju framhäva även det. Man kan inte bara kritisera, utan måste vara lika mycket åt andra hållet, minst. Ja, jag tänkte inte dra så mycket just nu eftersom Björn kommer redogöra med ganska bra förklaringar. Men det viktiga tyckte jag var att framhäva personalen i det här. Jag känner ganska stort hopp om nästa års budget. För om vi tittar på vård och omsorg som har tidigare dragit över kraftigt, så känns det som att nu har vi har en plan. Det har inte varit för corona nu, så känns det som att vi kanske hade hållit budget till och med. Och det är inte så himla lätt när man har förändrat en verksamhet så kraftigt. Men sen kan det alltid vara så. Nu kan vi ju säga att om det inte var för corona så har det kunnat vara någonting annat. Så man ska inte dra för stora växlar. Men jag känner en stor förhoppning om tiden framöver. Det som är lite oro, det är på social omsorg. Där framförallt placeringar drar iväg. Men där får vi se. Det är en utredning hur man har verksamheten där. Och se om den kan ge någonting. Jag vet inte om kostnadsmässigt vad det kan ge där. Men det finns ju inget förslag till beslut där. Utan det är en utredning som är gjord och ska presenteras i sinom tid. Så jag tror att jag släpper fram Björn nu. Så får han dra sin redogörelse. Du ska yrka bifall. Ja, jag kan yrka bifall också till kommunstyrelsens förslag. Det är faktiskt väldigt roligt att kunna presentera ett sånt här delår. Och jag tror faktiskt att även bokslutet sen kommer vara ungefär lika bra. Tack för det, Björn. Varsågod. Tack, ordförande. Jag och Ola delar ju nästan rum, så att vi delar mick också. Jag tror det funkar. Ja, lite delår. Där har vi. 8 månader har gått. Jag instämmer i mycket det som Ola säger, att det ser ju onekligen bra ut. Det finns orosmoment. Ja, det gör det. Vi ser också att det händer väldigt mycket saker, framförallt inom vård och omsorg. Det pågår, eller det märks att det pågår ett stort arbete där. Även om ni kommer att se siffror nu som kommer att visa ett ganska stort underskott, så ska jag tala om vad skillnaderna egentligen är mot 2019.
Jag ska också svara lite på Petters fråga angående hemtjänsten. Jag noterade det, så jag ska försöka slänga in det upp så jag inte glömmer bort det. Bara. Ska se om vi får fart på den. Nu så. Det som har lite skillnad mot förra året, det är att verksamhet, vi har ändrat lite i målen. Vi har plockat bort några mål. Det är inte så att vi har försämrat läget, utan vi har skruvat om lite. Vi håller fortfarande på att skruva om i målen. Dels för att de ska träffa lite bättre den verksamhet som vi faktiskt bedriver. Och samtidigt så ska det bli lite mer... Det ska motsvara lite mer vad vi faktiskt håller på med i kommunen. Det är viktigt att målen hänger ihop med den verksamheten och den planen som vi har sagt att det är det här vi ska göra. Så vi har gått från 4 verksamhetsmässiga mål till 3. Och de finansiella målen har vi gått från 6 till 4. Och vi kommer att gå igenom dem lite kort. Lite viktiga händelser. Ekonomi såklart kommer ni få se. Och lite grann över hur det ser ut när vi plockar in våra bolag också. Om man tittar på hela koncernen. Koncernens resultat heter ju sammanställt resultat eller redovisning när vi pratar kommunal verksamhet. Men det är samma som att vi tänker koncern. De verksamhetsmässiga målen är ju 3. De 3 målen som vi har tagit, det första målet, det här ska ju också vara kopplat till Agenda 2030 som fullmäktige har tagit. Så att det här är en omställning vi håller på med. Det vi också håller på med, det är att försöka hitta mer indikatorer. Lite mer så att vi på ett enklare sätt kan mäta vad det är vi håller på med. Men ett av de här målen är ju utbildningsnivån som vi säger ska öka under mandatperioden. Och nu pratar vi ju mandatperiod 2020-2023. Och som ni ser nu då, när vi är inne i delåret så finns ju mycket av de här mättalen, de finns inte framtagen än. Så att vi kan inte mäta för 2020 förrän vi faktiskt har trillat över årsskiftet. Så att det ni ser nu är ju 2019 års resultat. Och det som jag har skrivit är ju att det vi ser är att utvecklingen visar fortfarande en positiv trend. Och det är väl det som vi tittar på vid delåret. Och det vi försöker ska sätta prognos på hur vi tror att vi kommer att få till det på helår. Men att det betyder grönt, det betyder att vi är bland de 25% bästa i Sverige. Och gult, det betyder att vi ligger inom 50% under. Och rött är vi bland de 25% sämsta utfallen. Då. Så att det här är taget utifrån Colada, kommuner och landstingsdatabasen. Och den här ska kunna vara jämförbar då med andra kommuner. Eller för Sverige. Då. Så att vi är på grönt 2019. Vi är lite tveksamma på hur det kommer att se ut 2020. Vi vet inte riktigt än, men vi får se. Om ni har någon fråga sen så kan ni ju ställa till utbildning. Så sitter ordförande sitter ju här. Om de har någon trend. Det var mål 1. Jag hoppar vidare så att vi kommer förbi här. I verksamhetsmål 2 så pratar vi om att minska fossilberoendet bland annat. Energieffektivitet. Ni hade ju Caverion här som pratade i PC-projektet. Det är ju en del där vi kan säga att vi arbetar mot uppsatt mål. Och här ser ni lite aktiviteter som pågår. EPC-projektet, fordonsupphandling bland annat, avfallsplan ute på remiss. Vi hoppar till 3:an. Ni ser ju färgerna här uppe i fönstret. De ska ju spegla vilket Agenda 2030-mål som de verkar mot då. Och det här är ju ett utmanande mål att befolkningen i Nordasiks kommun ska öka till 10 000 medborgare under mandatperioden. Det här är satt av fullmäktige. Det vi kan säga är att vi gör ju en del saker, men om vi ska mäta det så vet vi i alla fall vid delåret att vi var 22 personer fler än vad vi var sista december 2019. Statistiskt sett så har kommunerna alltid, eller rent prognosmässigt, så ökar vi under sommarperioderna för att oftast minska under hösten. Så att det vi hoppas på nu det är ju framförallt att vi inte ska minska. Att vi kommer att vara runt 9 500 när vi kommer till december. Men vi får se. 22 i alla fall, och den här är mätt sista juni. Det är den statistiskt säkerställda siffran från SCB.
Så att den här är fastslagen sista juni. Det andra är prognoser. Vi hoppar in på våra finansiella mål. Och där, som jag sa, där har vi 4 stycken mål. Och färgerna där på 1:an och 2:an är gröna. Och det betyder att vi tror i prognosen för sista december 2020 att vi kommer uppfylla dem. Så att det är våran plan. Och som Ola berättade så ser vi ju ett resultat som är fantastiskt bra. Det här är nog all time high för Nordanstigs kommun. Ola sa att vi har en budget på 13,4 miljoner och det är drygt 2%. Vi säger i målet att vi ska ha ett 2% överskott. Det står vi fast vid. Det är god ekonomisk hushållning för Nordanstigs kommun. Resultatet vid delåret, när vi tittar i vad redovisningen säger, så säger den drygt 30 miljoner. Och prognosen 28. 4,6%. Det är nästan, det är mer än dubbelt emot vad vi har faktiskt har sagt i budget. Ett sånt kraftigt överskott påverkar mål nummer 2, som avser våran soliditet. Soliditeten har vi haft med i väldigt många år, inklusive våran ansvarsförbindelse. Vi säger att den ska förbättras årligen, och det ser ni. Ett kraftigt högt överskott på sista raden genererar i regel ett förbättrad soliditet. Vi tänker oss att om vi håller de här 28 miljoner kronorna i sista raden i sista december, så tror vi på att soliditeten kommer att hamna på 0%. Från att ha varit minus, vi har varit minus från 2015, så tror jag vi hade på 25 eller 28%, någonting sånt där. Det finns i delårsrapporten, inklusive våra pensionsskulder. Och har gått varje år, förbättrat varje år. Vi gör överskott, vi är duktiga på att amortera våra lån. Och det gör att vi hamnar på 0. Det här är fantastiskt bra. Det här kommer våra långivare jubla över när de tittar på att det här är styrka och ger framförallt styrka framöver att visa upp det här. Så att det är otroligt viktigt att vi gör överskott. Det ser ni här. Påverkar många mål eller många resultat som vi mäts på. 3:an och 4:an har ni här. Likviditeten, alltså våran förmåga att betala våra leverantörsskulder, alltså våra korta skulder, leverantörsskulder, löner. Den behöver vara över 100%. Annars måste vi låna till våran drift, och det är inte bra. Så att ha pengar på banken betyder det här, kan man säga, och det är viktigt att vi har en betalningsförmåga. 126%, det här är en prognos som är framräknad ungefär vad vi tror sista december. Men håller vi resultatet någorlunda som det vi har tänkt, så kommer den här siffran fortfarande garanterat vara över 100%. Och det är målet. Som ni ser nummer 4 i målet då, amortering. Vi amorterar ju ganska kraftigt i kommunen. Vi säger att vi ska amortera minst 6%, och vi är uppe på 13. Jag tror att vi var på 10 vid årsskiftet. Det påverkas en del av att vi har planerat en del att ta upp lån. Och med tanke på att vi har ett överskott, vi har fått en hel del pengar av staten som har gjort att vi kan ha mycket pengar. Det har gjort att vi inte har behövt ta upp lån, samtidigt som vi amorterar i samma takt på de befintliga lån vi har. Och det genererar det här. Så att det här kommer att förändras så fort vi börjar komma in i ta upp lån avseende EPC-projekt, Gnarp skola. Men ju mindre lån vi tar upp, desto bättre är det här. Att amortera är bra. Det ger en styrka framöver. Det gör att vi får lägre räntor, och att våra finansiärer, i det här fallet är det Kommuninvest, som ser att vi faktiskt är likvida, och att vi har en kraftig finansiell status egentligen. Det påverkar väldigt mycket. Om man bedömer de här målen nu då, så säger vi i det här fallet nu att vi uppfyller faktiskt god ekonomisk hushållning. Och det har vi inte gjort på ganska många år. Där vi brukar falla, det är på resultatmålet. Att vi inte kommer över 2% i överskott på resultatet.
Så att den här gången är det första på väldigt många år där vi uppfyller alla finansiella mål. Även om det är ganska tufft, så att 2% är ganska högt. Jag vet flertalet kommuner runt omkring oss som bara har 1% i överskott som krav. Men 2% anser man vara god ekonomisk hushållning, och det uppfyller vi. Bra, jag går vidare. Lite viktiga händelser. Det här är ju ett litet axplock av vad som står i delårsrapporten. Några delar, men coronapandemin naturligtvis har ju påverkat samtliga verksamheter. Det hör där ni hört idag. Jag kommer berätta lite mer om det också. Titta på lite kostnader och sådana saker. Men det påverkar inte bara ekonomiskt utan överallt. Men jag tycker samtidigt att vi har hanterat det fantastiskt bra. Ekonomiskt har vi hanterat det väldigt bra också. EPC-projektet har ni fått en dragning om. 157 miljoner totalt för hela koncernen. Det är alltså det är kommunen plus Nordanstigs bostäder som delar på det här. Ombyggnation, Aktör Reinberg, fick ni se bilder på idag. Befolkningen nämnde jag, 22 personer plus än så länge. Vi har precis tagit beslut om en ny förskola i Gnarp. Eller det har tagits. Vi har precis skrivit avtal. Gjordes förra veckan. Så att det är igång. Badhuset är öppet för allmänheten. Det är också nytt. Och framförallt nya skolmoduler i Lönnberg. Ordnat, klart, igång. Så att vi har hunnit med en hel del under de här 8 månaderna. Och mycket är kvar, men vi har hunnit med väldigt, väldigt mycket. Över till lite ekonomi då. Det här är ju en liten sammanställning över hur det ser ut på totalen. Så att om man tittar på kommunens totala nettobudget. Om vi tänker kostnader och så tar vi bort även våra intäkter, avgifter och taxer och sånt. Så är det 584 miljoner kronor. Det är vad vi behöver netto för att dra runt skutan det här året. Och ni ser ju hur verksamheterna ligger under, hur det är fördelat. Staben 108 miljoner, väldigt mycket pengar. Utbildningsförbundet ligger lagd under staben på nästan 48 miljoner, så det ska ni ha i åtanke. Tillväxt och service är ju ny för i år. Det är två verksamheter som har blivit en. Teknik och hållbarhet, samhällsutveckling och kommunikation är ihopslagen. Utbildning är densamma. Vård och omsorg är också densamma. Däremot med betydligt lägre budget än tidigare år. Och sen så ser ni också den nya social omsorg och social myndighetsnämnd. Här har vi gjort en delning från att ha haft all verksamhet i social omsorg till att nu har vi flyttat ut myndighetsutövningen och ligger i en nämnd. Så att vi har egentligen 5 stycken verksamheter och en nämnd i det här fallet då. Vi har lite centrala verksamheter som vi behöver ha. Avskrivningar, alltså kostnaden för våra tillgångar som vi har i anläggningarna. 20 miljoner. Nettot på finansen. Finansiella intäkter, alltså ränteintäkter minus räntekostnader. En kostnad på 3 miljoner. Inte speciellt mycket. Och sen har vi väldigt mycket övriga kostnader. 7 miljoner. Här ligger det väldigt mycket små saker. Men det är friskvård, företagshälsovård, det är facklig verksamhet, revision etc. Så att det ligger ganska mycket saker här i. Räddningstjänsten ligger i staben. Yes. Miljö också. Sammanställning på totalen då. Om vi tittar totalt i kommunen så säger vi att vi behöver nettokostnaderna för 2020 591 miljoner kronor. Det här är vad samtliga verksamheter i kommunen säger att det här kommer vi att kosta totalt. Skatteintäkter och bidrag, generella statsbidrag med mera, corona, stöd, allt sådana saker som staten har betalat ut. 619 miljoner. Det här är väldigt, väldigt mycket. Och det gör att vi får ett överskott. Som Ola sa, budget 13,4 miljoner. Och differensen mot de här 28 är nästan 15 miljoner kronor. Så att det är det som är över den budgeten vi har satt. Och det här är ju prognosen för sista december. Det här är vad vi tror att det kommer att landa på.
sista december. Hur har det gått för våra verksamheter då? Så här har det gått. Det här är avvikelsen mot den budget verksamheterna har fått. Så att det här visar avvikelsen. Tittar man på stab, tillväxt och service och utbildning, även social omsorg, så är det ganska små avvikelser. De har ganska stora budgetar. Och det här kommer nog att förändras lite upp och lite ner när vi kommer till årsskiftet. Ni har sett också att det står röda siffror här i. Och jag har, som jag sa, att delat upp det lite grann och talat om vad är coronarelaterat. De här 4,8 miljoner som finns inom vård- och omsorgsrad. Det här är direkta kostnader som den verksamheten har haft. Man kan säga att den är uppdelad ungefär lika mycket i personal, extra personal, och ungefär lika mycket i material. Alltså förbrukningsmaterial, allt från skyddshandskar till vad det nu är för någonting. De här 4,8 miljoner kronorna, de har staten sagt att de här ska vi ersätta kommunerna med och regioner. Staten har sagt att vi ska ersätta kommuner och regioner för alla coronarelaterade kostnader som man har haft. Vi har skickat in en ansökan, precis som Erik nämnde här förut, på 4,8 miljoner. Vi vet också när man har räknat ihop det här att det finns ungefär ansökningar för dubbelt så mycket som staten har avsatt. Så att i dagsläget har vi ingen aning om hur mycket vi kommer att få, men staten har sagt att de ska ersätta alla kommuner, men det finns inget svar än på det här. Och när vi får det vet vi inte. Man säger månadsskiftet oktober-november, men vi vet inte. Det kommer också en ansökningsperiod till, som Erik nämnde, sista november. Ska vi lämna in om vi har haft mer kostnader. Vi prognostiserar lite mer kostnader än så faktiskt. I den här prognosen som vård och omsorg har på minus 11,9 miljoner så är inte de här 4,8. De ligger medbakade här i underskottet. Men skulle det vara så att staten betalar ut de här pengarna så kan ni räkna bort nästan 5 miljoner på de här 12. Är ni med på det? Så att underskottet här är ungefär 7. Om det är så att vi verkligen blir ersatta för det. Så att det är, som Ola sa, vi är nästan nere i hamn på den budgeten som faktiskt är väldigt lågt satt också i omsorgen. Om jag återkommer till Petters fråga, där han frågade om hemtjänsten förut, vad vi har tjänat på den. Jag skulle säga att vi tjänar inga pengar i kommunen. Vi gör av med allt i princip det vi har. Men jag har skrev upp i alla fall, jag satt och tittade när jag satt och lyssnade, att prognosen för hemtjänsten i år, 2020, inklusive nattpatrullen, den beräknas till 53 miljoner kronor. Utfallet 2019, alltså vad det kostade hela 2019, inklusive nattpatrull, var 67 miljoner. Så att du har 14 miljoner kronor bättre i det här läget. Och det är bara hemtjänsten. Jag kan säga också att vård och omsorg beräknar i dagsläget, om det är så att den här prognosen och att vi inte får de här coronapengarna. De beräknar ungefär en slutsumma totalt på 172 miljoner kronor. Det ska jämföras med 2019 när vi kostade 192 miljoner kronor. Så att det skiljer 20 miljoner i dagsläget och kan bli bättre. Corona kan också påverka åt andra hållet. Tanken är ju att vi även ska bli ersatta för de pengarna. Men vi vet inte riktigt. Corona har också påverkat att vi har inte kunnat ställa om inom vård och omsorg så som är tänkt. Inte lika snabbt som vi har tänkt. Så att hade det här pandemin inte funnits i bilden så tror jag att det här avvikelsen hade varit lägre än så här i alla fall. Det pågår, som jag sa, väldigt, väldigt mycket verksamhet här i. Sociala myndighetsnämnden, underskott 10,5 miljon. Tittar man också på sociala omsorg, det är där all personal finns. Så jag tycker att man, när vi tittar resultatmässigt så borde vi kunna slå ihop dem. De påverkar varandra. Ett stort underskott. Ola nämnde också att vi har dyra placeringar. Ja, det har vi.
Resultatmässigt så ligger vi i nivå med 2019. Lite dyrare tror jag, vad vi kan se idag. Men ungefär som 2019. Så att det är inte så att det är 9-10 miljoner dyrare än 2019. För så är det inte. De har en budget som är satt utifrån att vi har beräknat eller tänkt lägre kostnader. Men så ser det inte ut där. Mm. 17,9 eller nästan 18 miljoner genererar verksamheterna, inklusive då de här 4,8 som vi förhoppningsvis kommer att få beslut eller besked på att vi kommer att få tillbaka. Tittar vi på våra särskilda verksamheter, här ligger det som ligger centralt. Här pratar vi pensioner, personalomkostnader, avskrivningar, kapitalkostnader och väldigt mycket övrigt. Här ser ni också att det finns röda siffror, fast åt andra hållet. I de här 11,2 miljoner som avser pensioner och personalomkostnader så är faktiskt 4,8 miljoner sjuklönekostnader som staten har ersatt oss redan för. Kom ni ihåg att staten sa någon gång i våras att vi ska ersätta kommunerna för alla sjuklönekostnader som man har haft. Fram till och med juli. Sen augusti-september har man fortsatt det, men med reducerad verkan. Det kommer inte att generera alla kostnader, men det kommer generera ett antal 100 000 kronor till. Om jag tänker att vi har en normal sjuktal. Så att alla sjuklönekostnader är ersatta. Och de pengarna har vi fått. I princip alla pengarna redan. Och de finns inbakade här. Kapitalkostnader. Minus 3 miljoner. Det här beror på att vi inte investerar i den takten vi har sagt. Däremot så finns de här 3 miljonerna som ett överskott uppe i verksamheterna. Så att det här är ett nollsummespel. Däremot så är avskrivningarna ett överskott. De påverkas direkt av de investeringarna som vi inte har gjort enligt den planen vi har tänkt. Drygt 1,7 miljoner kronor. Också prognos som vi tänker för sista december. Så särskilda verksamheterna ger ju ett överskott på 11 miljoner. Totalt, nu är vi nere på ungefär minus 6,9 miljoner. Och sen kommer vi till det som verkligen avviker i det här året. Och skulle jag säga för alla kommuner och regioner i hela Sverige. Skatteintäkter, statsbidrag och slutavräkning. Här ligger statens bidrag eller ersättning, riktade statsbidrag avseende coronasituationen. För Nordanstigs kommun i dagsläget så har vi fått 17,2 miljoner kronor. Och det här har betalats ut. De pengarna har vi fått. Och det här är det stödet som man anser att vi behöver för corona. Man anser att det behövs det här året. Jag skulle vilja säga att det kommer att behövas framöver. Jag är mer orolig vad som händer åren framöver än för det här året. Det ser likadant ut i princip alla kommuner. Så att SKR säger, jag satt och tittade på deras ekonomirapport häromdagen. Och de säger att det här är nog all time high för hela Sverige. Och de ställer samma fråga, hur gör vi nästa år då? Då kommer vi behöva ännu mer pengar. Åren framöver ser det faktiskt inte speciellt ljust ut i dagsläget. Problemet är att staten gör såna här saker årligen. Det finns inga långsiktiga beslut i det här. Och det här får de väldigt mycket kritik från SKR. Och det påverkar oss också. Det märker ni. Det går inte att planera med riktade bidrag som kommer utifrån att det händer någonting. Utan vi vill ha säkra bidrag framöver. Så att vi kan planera vår verksamhet. Det går inte att planera verksamhet utifrån att staten gör engångsinsatser. Mycket, mycket svårt. Det är en av anledningarna till att vi är tvingade att hålla den budgeten vi har satt. För vi baserar den främst på den befolkningen som vi vet statistiskt kommer att vara i kommunen. Det är den vi går efter, befolkningen. Som ni ser då när vi räknar ihop det så avviker vi ju 14,7 miljoner extra. Och tror att vi kommer att landa någonstans runt 28 miljoner. Jag vet att det kommer förändras. Jag vet att de här 21 miljoner 42 000 som står där. Jag vet att de är 2 miljoner lägre i dagsläget.
Det har kommit en ny befolkningsprognos, en ny skatteprognos som visar 2 miljoner lägre. Det kan lika väl förändras. Det kommer komma en till. Och det är den vi ska använda till bokslutet. Den kommer i december. November-december. Den kommer att vara den slutliga vi ska gå på. Men ni hör också i media att prognoserna förändras i hela Sverige nationellt. Det är det man tittar på. Det är det som påverkar den här delen. Man hör att vi blev inte så illa som vi trodde. Eller att det har blivit sämre än vad vi trodde. Och det påverkar den här direkt. Den prognosen som staten planerar. Så vi får se vad som händer. Men det kommer röra sig lite upp och lite ner. Men att det kommer att bli ett överskott, det är vi väldigt säkra på. Och det kommer att bli högt. Några bilder kvar. Investeringar. Jag har gjort den i två rader den här gången. Dels den här traditionella kommunstyrelsebeslutet som vi har. Det är uppe i 52 miljoner det här året. Gigantiskt mycket. Det är jättehögt mot vad vi brukar ha och vad vi klarar av att finansiera med våra egna medel. Och jag har lagt till EPC-projektet, det som Caverion var här och berättade om. Totalt 88 miljoner för våran del, varav 20 miljoner kommer att ligga i år. De 20 miljonerna kommer de att, enligt plan, att avverka. Medan vi tittar på våra egna så prognostiserar vi ungefär 39 miljoner av de 52. Vi flyttar projekt, vi tar bort projekt och vi gör dem inte, framförallt inte i den takten vi har sagt eller vi tror att vi kommer att göra. Och sen har vi raddat upp lite av de stora projekterna. Det här är budgeterade siffror. Hassela skola är ju igång. Det kommer att göras en liten del nästa år med budget 11,5 miljoner. Och sen har ni lite fallande led neråt. Skolmoduler, bredband, ombyggnation, kommunhuset. Det kommer inte att göras någonting i år med anledning av säkerhet och kris och MSB. Finansieras av MSB en stor del. Men budget är i alla fall 4,9. Men det kommer att flyttas. Enligt planen. Sist. Bolagen. Ungefär som förra året skulle jag säga. Nordastig Vatten, där ser ni ett litet överskott. Det finns en förlusttäckning, sista som vi har beslutat just nu, 800 000. Nordastig Bostäder, prognos ungefär 2 miljoner kronor. Jag tror att det var ganska lika förra året också. Och vi har ju den lite större då, Fiberstaden där nere, 1,2 miljoner. Och då vet ni att vi är ju innehavare av 20%. Av Fiberstaden, resten tillhör ju Hudiksvalls kommun. Så att 1,2 miljoner är 20% av deras prognostiserade överskott. Och det får vi räkna in som koncern då i våran del. Och ska räkna in deras del. Ska se om vi får fram sista sidan. Trycker du fram sista sidan nu? Tack. Totalt då. Sammanställt resultat för delåret. Om vi lägger ihop då kommunen plus våra bolag plus Fiberstadens andel. Redovisningen säger 37,6 miljoner kronor. Otroligt högt. Prognos för helåret nästan 32 miljoner om det går så som vi har tänkt. Jag stannar där. Tack! Tack så jättemycket. Men stanna där nu Björn, för jag tror att det finns lite frågor till det. Vem vill börja? Stig. Ja, Remi, jag bara titta på det här med modulerna. Det tycks dyrt, 8,9 miljoner tror jag tog ut. Men ja. Det är väl så här att vi köpte ju alla moduler, va? Ja. Det framgår tydligare därför att det är inte bara det till Lönnbergsskolan. Nej, det är så. Alla moduler. Absolut. Du har helt rätt, Stig. 8,9 miljoner. Vi bestämde, som ni vet så leasade vi ju ett antal moduler. Om ni känner till så har vi moduler i tre områden uppe på Centralskolan. Eller tre områden. De nya som ligger vid Lönnberg är ju en modulbyggnad. Och sen de vi hade för några år sedan som ligger efter vägen mot Centralskolan. Och sen så har vi de här två, jag tror att det är två moduler som står längst ner.
Vi har leasat alla modulerna tidigare, men eftersom det är en ganska dyr lösning och vi fick till ett bra, vi köpte ut dem till ett bra pris. Alternativet är att vi skulle lämna tillbaka dem, och det här vill naturligtvis inte leverantörerna komma och hämta dem. Utan vi fick ett bra pris och vi köpte även de modulerna på Lundbergsskolan dit. Så att vi har köpt alla samtidigt och det är 8,9. Så att Lundbergs lösning är inte 8,9 totalt. Helt rätt. Men nu, okay. Men nu äger vi dem allihopa. Någon mer? Ja, Sandra Bjälklöv, varsågod. Ja, jag har några frågor här. Jag undrar hur mer kostnaderna har sett ut personal kring kontraförbrukning när det gäller covid. Och sen, verksamheten har ju minskat sista tiden samt att flertalet kunder har tackat nej till insatser utifrån covid-19. Och har vi då haft utbetalning till privata utförare för att det har blivit kort varsel då, som har bidragit till mer kostnad? Och sen, hur stora sjukfrånvaron varit kopplad till covid-19, och kan vi se en skillnad mot föregående år? Ja, det där får du ta på en gång. Ja, jag kommer knappt ihåg vad du sa, Sandra. Men jag vet att du frågade om fördelning på kopplad personal kontra material covid. Jag sa att det var ungefär 2 miljoner var. Materialkostnaden direkt för covid, det som vi har återsökt, det är ungefär 2 miljoner kronor. Och sen är det personal som är kodad utifrån att det är covid. Alltså där man vet att man har tagit in personal bara för att man måste ha bemannat. Den är också ungefär, inte riktigt fullt 2 miljoner tror jag. Utifrån, jag var inne och tittade på ansökningen som gick, jag var inne och tittade på den idag. Så att det är ungefär fördelningen. Sjukfrånvaron, ja. Jag vet inte riktigt om jag är rätt person att svara. Jag vet lite grann om det. Självklart så har vi haft en hög sjukfrånvaro. Det har vi haft. Både inom omsorgen och inom utbildning framför allt. Vi hade mer sjukskrivning på utbildningssidan än vad vi har haft på omsorgssidan. Och det kan ju ha någonting att göra med att vi inte har haft smitta inne på boendena. Men så har det sett ut. Jag tror att vi snittade någonstans. Jag tror att det står i delåret att vi var på 13% tag. Jag tror att det är det. Mot generellt då 8 som vi brukar ha. Vi har legat runt 8%. Och vi var uppe i snitt på 13, men då har det varit högre på vissa delar naturligtvis då. Vi har haft förhållandevis väldigt låg sjukfrånvaro om man tittar i stabsverksamhet och de delarna. Eller den verksamheten som bedrivs i själva kommunhuset. Där har det varit ganska lågt. Men det har varit betydligt mer på skolan. Mer på skolan än inom på vård och omsorg. Har du någon följdfråga? Nej, bra. Tack, då är det Petter. Varsågod. Ja, jag ska säga ett par olika ben jag ska försöka få med i matchen här. Ola börjar med att prata om att tacka personalen, och det har han ju alldeles rätt i förstås. Men jag tycker vi måste tänka lite ett steg till där. För att om vi till exempel tar skolans område, så såg vi ju här nu att man beräknar ju att nollresultat, och det är ungefär där man har legat under några tidigare år också. I alla fall har man inte gjort några stora minusresultat. Och det kan man ju tycka är jättebra. Men då kan man ju också försöka ställa sig frågan varför, vad har man gjort för att hamna där? Ja, där har du helt rätt, Ola, det är personalen. Det är personalen som har jobbat lite hårdare, som har sprungit lite snabbare. Och som, ja, många skulle också kanske tycka då att de har fått sämre arbetsförhållanden. Och då pratar jag kanske framförallt om pedagogisk personal. Och det är det här som händer i en verksamhet som konstant saknar resurser. Alltså en kommun som under många år har dålig ekonomi, då pressas verksamheten och då pressas framförallt personalen. Och vi hade ju en lång diskussion tidigare här om Gnarpskola, och absolut problematiken där är, det finns en mängd olika saker som man måste fundera på, förstå och ta hänsyn till. Men givetvis så finns det en koppling mellan de resurser som vi har tilldelat skolan, det arbetsförhållande personalen har fått och det vi ser händer i Gnarp
precis exakt nu, men även på andra enheter inom skolan och även inom omsorgen. Och det här måste vi ha med oss, för det här tycker jag ibland vi glömmer bort när vi ser att okej, skolan gör ett nollresultat. Hurra! Men hur bra var vi egentligen fram till det där nollresultatet? Men då kommer vi till del två, det jag tänkte säga. För att vi har ju sett nu att vi gör ett stort överskott. Är det rätt ord, Björn? Okej, bra. Man måste ju kolla med dig så att man inte säger fel. Nej, men vi gör ett stort överskott och vi har också fått höra att det beror till stor del på de här extra miljonerna som vi på olika sätt har fått ifrån staten. Regeringen eller staten eller vad vi vill säga. Eftersom jag inte stödjer regeringen fullt ut så säger jag staten. I alla fall. De här miljonerna är precis som ni säger, det är ju för corona till viss del. Jag förstår hela den här problematiken att vi får jättemycket nu. Vi vet inte vad vi ska få nästa år och så vidare och så vidare. Vi kan inte göra satsningar nu som är kostnadsdrivande i många år framåt. Jag är med på hela den biten. Men det vore ändå lite snyggt om en del av de här miljonerna faktiskt hamnade där de är tänkt på riktigt precis nu. Eftersom det finns akuta behov. Även här blir ju Gnarpskolan ett väldigt illustrativt exempel på de behoven. Och kan man då göra satsningar som är tillfälliga inom skolan till exempel? Ja, nu tar jag det som exempel eftersom jag själv jobbar inom skolan så jag tycker jag vet lite grann i alla fall. Ja, men det kan man göra. Och det behöver inte vara någon väldigt, väldigt många miljoner. Kanske inte ens miljoner överhuvudtaget för att det ska göra skillnad för de som arbetar där. Det kan vara bara känslan som lärare att inte behöva bry sig om läromedelskontot. Att man vet att när jag beställer en klassuppsättning böcker så får jag göra det. Det här behöver jag inte bråka med min rektor om idag. Det här behöver min rektor inte bråka med utbildningschefen om idag. Eller nu, vad man nu kan tänka sig. Det kan vara att tekniska utrustning i mitt klassrum fungerar. Små saker kan man tycka. Men som förändrar verkligheten väldigt, väldigt mycket. För den som jobbar precis i den här verksamheten. Det kan också handla om annan utrustning, inventarier, personalrum och sådana saker som går att göra här och nu och som inte nödvändigtvis är kostnadsdrivande längre fram. Och jag har inte skrivit någon motion om det här idag. Jag vet att det är andra mig bekanta som har gjort det och det tycker jag är jättebra. Men jag vill rikta en uppmaning istället till framförallt majoriteten, för det är ju bäst om ni försöker driva politik, går det lite fortare. Men också till verksamheten och verksamhetscheferna att komma fram med ett förslag på vad vi kan göra kortsiktigt här och nu för att förbättra för våra verksamheter och framförallt för vår personal. Och det var väl ingen riktig fråga, Björn, men det var mer en reflektion. Tack. Tack för den. Ola Wigg, varsågod. Ja, jag tänker att det är väl bra om jag svarar på den, Petter, även om det inte var en fråga. Jag kan börja med just Gnarp skola där konkret. Där verksamhetschefen säger att det är inte en fråga om brist på resurser. Snarare tvärtom har det varit i det fallet. Ja. Personal blir resurser ekonomiskt. Så det är han väldigt tydlig med. Sen förstår jag som du säger med material och sånt. Det är väl en fråga som alltid brottas med i alla verksamheter. Hur man får pengarna räcka till. Så det är väl en sak man kan ta med sig men utan att lova någonting. Sen är det att du säger att skolan levererar ett nollresultat. Ja, det gör han. Personligen så hade jag förväntat mig ett positivt resultat. För man har rent krasst inte haft all den verksamhet som man skulle ha haft. Tack vare alla elever som har varit frånvarande. Framförallt förskolan. Så att ett litet positivt resultat hade jag nog förväntat mig. Vilket innebär att man har fördelat om resurserna. Så man planerar att använda alla pengar och placera ut i rektorsområdena. Så då tänker jag att då har man lite mer att röra sig än vad normalåret.
Det blir intressant att se vad som händer nästa år, så att man inte hamnar i en nivå som man inte har budget för. Sen, ja, det här lilla extra, det, vi har ju det här lilla extra också. Vi har investeringar på en par hundra miljoner som har tagit nu. EPC, som väldigt mycket är i skollokaler, som kommer ge bättre arbetsmiljö och så vidare. Vi har modulbyggnaderna, det är i och för sig en tillfällig lösning, men det är någonting som genererar i själva utbildningshänseende. Bättre lokaler, framförallt mindre trångt i det fallet. Och ny förskola Gnarp. Det är också någonting som tillfaller verksamheten. Det är väldigt positivt för de som arbetar, upplever jag. Så att, ja, historiskt sett så har vi aldrig satsat så här mycket på verksamheterna, kärnverksamheterna som det trots allt är. Alla investeringar vi gör i princip är gå till kärnverksamheterna. Dessutom så har vi för nästa års budget även lagt in extra satsningar på ytskiktsrenovering. Att det ska vara fräscht i samband med EPC. Vi har ganska hög fastighetsbudget i investeringar sedan tidigare plus de här. Sen har vi även budgeterat för utemiljöer på skolor. Det är väldigt mycket extra som tillfaller som inte har varit förr. Så just i skolan kommer man uppleva att det blir förbättringar. Det är min övertygelse. Sen kommer det ju säkert investeringar även inom äldreomsorgen. Jag tänker på SÄBO, trygghetsboenden och så vidare. De har ju inte beslutat än. Så att det inte är i startgropen. Ja, men det var det jag ville förtydliga. Okej. Någon mer? Ja, Stig, varsågod. Regeringen tillsammans med samarbetspartierna tog en kompletteringsbudget här nu under hösten kan man säga. Den innehåller ju ganska stora tillskott till kommunerna för 2021. En del av de tillskotten är ju riktade. Och vi har ju begärt från ekonomikontorets sida att man benar upp det här. Vad är det som är riktat och inte riktat? För det som är riktat till både omsorg och skola, det ska ju naturligtvis användas till de verksamheterna. Så där får vi se vad det kan generera. Men det ska ju generera ett positivt utfall för de verksamheterna. Helt klart är det så. När det gäller, som jag tänkte på den här lilla diskussionen som var om hemtjänsten, så är det ju så, man kan ju räkna lite matematiskt på det där egentligen. Vi hade ju ett galopperande antal timmar om man tittar tillbaka till 2018-2019. Vi var ju uppe, tror jag, mot en 120 000 timmar. 135 till och med. Och man, nu har de här timmarna gått neråt, och det beror ju på att man pratar ju om utförd tid eller beräknad tid, och jag tror man hamnade på utförd tid, va? Visst är vi där nu? Ja, och jag genererade väl att det blev lite lägre antal timmar också som är beviljade. Men det kan ju också ha att göra lite med coronan också, att det inte är så många som kanske vill ha hemtjänsten i sitt hem också. Det kan vara så i vissa fall. Men man kan räkna på det där, om vi skulle skissa på att vi skulle ha närmare 100 000 timmar idag. Om man lyckas sänka kostnaden med 100 kronor i timmen, då pratar man om 10 miljoner. Och det är stora pengar i den här delen. Och det avtal vi har idag med utförarna ligger väl ungefärligen kring 411 kronor eller något sånt. Och vår egen verksamhet har ju tenderat att ligga väsentligt mycket högre. Så de kalkyler vi gjorde var att vi kan sänka kostnaden med 100 kronor. Ja, då är det en bra, då är vi långt på väg. För målet var ju också att vår egen verksamhet ska ligga ungefärligen i nivå med de andras verksamhet. Alltså privata utförarnas.
har ju kommit fram till att det kan vara en skälig ersättning. Så att det är stora pengar här, men det finns ju naturligtvis många åtgärder gjorda för att få ner kostnaderna. Det är en stor besparing naturligtvis, så är det ju. Tack. Björn? Ja, jag tänkte svara där, Stig. Du pratade om riktade statsbidrag. Jag vet att staten har kommit överens om regeringen att man ska ge det. Är det någonting kommunerna inte tycker om, så är det riktade statsbidrag. Det här är ju ett dilemma, för att det är väldigt lätt att gå ut och tala om att nu satsar vi extra pengar riktat mot skolan. Det är mot skolan och även mot omsorgen, vården. Och det här tycker jag är fantastiskt bra. Det vi vet med största säkerhet är att de kommer att påverka de generella statsbidragen. Så att när staten går ut och talar om att nu kommer ni få så här många miljoner, så kommer de att ta bort ett antal i den andra kappsäcken. Det är ett bekymmer för oss det där. För vi tänker då att nu ska vi satsa de här medlen, medan vi kanske tvingas ta bort i andra änden någonting annat. Det här, SKR tycker inte om det här heller. Ge oss alla pengarna, låt oss göra och bestämma själva. Framförallt i mindre kommuner är inte det här så positivt. Det är bra att vi får pengar, men de behöver inte vara riktade alla gånger. Okej, då var det Annette Nybom, varsågod. Jag tänkte också komplettera Ola i svaret till Petter. Nu ser jag inte dig, Petter, men du är där bakom någonstans i alla fall. Att, dessutom så har vi faktiskt i budgeten 2020 satsat pengar på satsat pengar på 2021, säger Ola. Rätt. Att arbeta med det här med trygghet och studiero i skolorna, genom att utifrån önskemål ifrån verksamheten satsa på medel för att kunna anställa en socialpedagog som kan verka som brygga mellan skola och socialtjänst och jobba med elever där det liksom krävs insatser, kanske utanför skolan bland annat, men också i skolan vad gäller studiero. Tack. Tack, då är det, kan du, ja, du får gå några rader. PO. Ja, jag är där. Ja, jag tänker jag ska inte dämpa euforin för de fina siffrorna här, men ändå någonstans om jag lite hastigt i huvudet räknar matematik, så utan de extra bidragen och statsbidrag och liknande så har vi väl inte hållit det budgetresultat om de 2%, kanske, vad jag förstår. Jag tror att det ligger några 100 000 till där som du inte redovisar i sänkta arbetsgivaravgifter då under en period här. Så att vad jag skulle vilja säga är bara att man inte, nu börjar vi prata om att spendera pengar redan nu. Vi borde väl tänka oss för ändå och se vad kommer att bli för, precis som du säger Björn, det är min erfarenhet som företagare också. Ja visst, man får pengar på ett och så kostar det på ett annat ställe, så att vi kanske inte ska fördela så mycket pengar innan vi ser hur framtiden är och att vi ser till att vi håller ändå. Det är så lätt när det ser bra ut, och det vet jag också av egen erfarenhet, då tycker man att nu har vi råd, men jag vill nog ändå mana till en viss försiktighet. Vi har fler nu. Vi ska börja ge Petra ordet och sen Stig. Ja, jag tänkte bara komma med sakupplysning när vi började diskutera statsbidrag för kommande år och sådär. Jag tittade lite närmare på det där, och de allra flesta statsbidragen, det är ju sådana som är jättehöga nästa år, eller 2021, och sen så sjunker de. Så att du kan inte använda dem till någonting. De är helt värdelösa. Jag vill liksom framföra det till socialdemokrater, centerpartister, liberaler, ja, miljöpartister har vi inga. Men alltså, framför det till era liksom riksdagsledamöter och regeringspartier. Alltså det är liksom, de går inte att använda till någonting. De går bara att lägga på hög. Det enda jag hittade, det var den här 4 miljarder satsningen på förbättrad äldreomsorg. Den ligger kvar i 3 år, så den beräknar de ju blir ju kvar.
Och sen så är det någon satsning på kunskap i skolan som på 270 miljoner som höjs lite grann till 330 miljoner. Det är väl i princip den enda. Jo, det var någon det var så liten så det var någonting annat också. Men alltså det är liksom de enda, allting annat. Nästa år får vi 10 miljarder, eller vad är det, extra. Och så året efter får vi 5 miljarder. Ja, vad skulle vi göra med de där 10 miljarderna? Det går inte att använda till någonting. De får vi ge till liksom björn och lägga på en hög. Ja, för oss blir det inte miljarder, det blir 10 miljoner ungefär. Så att du får lägga dem på en hög. Ja. Tack. Nu kan jag säga att jag har 5 stycken på talarlistan. Och jag lämnar ordet till Stig Eng. Därefter är det Sandra. Ja, ordförande. Ja. Jo, alltså precis den här diskussionen hade vi då när vi körde igenom delårsbokslutet i kommunstyrelsen. Då fick man faktiskt vi tog ett beslut om att ekonomikontoret skulle titta på just finns det fallgropar här nu som dyker upp. Med erfarenhet av det som skedde då när vi hade den här stora flyktinginvandringen så hade vi ett väldigt gyllene år. Vi hade då extra intäkter tror jag på låg på över 70 miljoner. Och vi hade ett resultat innan vi avsatte till pensioner på 40 miljoner. Men året efter, då blev det ett riktigt besvärligt år. Och därför har vi gett ekonomikontoret att ta fram en analys. Finns det några fallgropar här nu? Så att det är vi beredd på. Så är det också. Och sen så med glädje ändå så vill jag notera att vi har ett gott delårsbokslut. Och jag yrkar bifall till delårsbokslutet. Tack. Tack. Då är det Sandra Bjälklöv. Varsågod. Därefter är Karina Olsson. Det är väl inga frågor, det är väl mer ett påstående att, eller påstående, det är så det är. Alla är väldigt, eller många är väldigt förvånade över att vi har så mycket haft ökade hemtjänsttimmar. Men vi får ju inte glömma att vi har ju dragit ner väldigt mycket på särskilt boende och i samma veva har vi ju inte öppnat några trygghetsboendeplatser som tanken har varit. Och sen frågan vi också måste ställa oss nu fram igenom är hur vi ska kunna erbjuda parboenden i våran kommun som vi inte kan erbjuda just för tillfället. Samtidigt som att vi kanske har lite för få särboplatser nu eftersom vi har Bollebo korttidsavdelning som numera funkar som ett särskilt boende istället för ett korttidsboende. Och det påverkar ju också hemtjänsten och kommer fortsätta att påverka hemtjänsten så länge vi inte kan erbjuda växelvård och korttidsboende där. Och det blir även fördyring då när vi måste hyra platser i andra kommuner som är Ljusdal och Söderhamn istället för att ha vårt eget korttids. Tack. Tack. Då var det Karina Olsson. Jo Björn, Petra, du säger att vi hade varit 400 miljarder som du sa skulle gå till äldreomsorgen i riktade medel. 4 miljarder, ja precis. Förlåt, 4 miljarder, givetvis. Jag var inne på 100 miljarder här nu. Jag har för mig att det kommer att ge ungefär 2 miljoner till den här kommunen. Visst är det någonting sånt, Björn? Nej. Ja, det är lite olika. Men alltså, det kommer inte att bli någon många kronor i alla fall. Det kan vi klart konstatera. Och jag kan inte se att man ska göra någonting som blir kostnadsdrivande på sikt, utan jag ser att man ska göra satsningar som faktiskt ger någonting som man kan göra ett år men sen fortsätter utan att vara kostnadsdrivande. Men nu är det Stefan Berg, sen Annette Nybom. Ja, tjena. Vad är det vi, är det delårsbokslut vi håller på med? Ja, härligt. Jag bara undrar, kommer en budgetprocess senare under året eller? Ja, bra.
I så fall så tror jag att jag borde yrka bifall till det förslag som föreligger från kommunstyrelsen på delårsbokslut. Och sen känns som hela den andra debatten, jag kan gärna vara delaktig om ni vill förlänga den då, men det känns mer som att vi tittar på vad vi får för bidrag, vad vi får för framtida statsbidrag, om det är bra med riktade eller generella statsbidrag och vad vi anser att vi ska lägga resurserna på framöver eller den lilla ekonomi vi kanske har i vår kommun. Men jag tror att det hanteras under budgetprocessen och att det kommer komma ungefär 3 olika förslag minst framöver på den. Så jag vet inte om vi kanske borde avsluta den debatten. Gör vi inte det, då vill jag ha ordet en gång till sen. Annars så stannar jag där. Jag tänkte faktiskt föreslå att vi skulle sätta streck efter det att Anette har fått ordet. Så nu är det Anette, varsågod. Man är rädd att man ska få den där huvudet när man går ner. Hon ska fatta sig kort. Jag tänkte bara säga det. Det finns ju sätt att använda de här pengarna på, Petra. Och det är ju att se till att betala av på de lån vi har. Så att vi rustar oss för framtiden. Och ser till att vi har lägre kostnader för den delen. Det måste ju vara det klokaste, tycker jag i alla fall. Tack. Okej. Då frågar jag om det är någon mer som vill sätta sig på talarlistan. Eller kan vi dra streck? Vi drar streck. Och då kommer jag att lämna ordet till Björn som föredragande. Varsågod. Tack, ordförande. Jag tänkte svara dels Anette och Per-Ola. Per-Ola, det lät som att ekonomienheten funderar på, eller ekonomi, vad vi ska göra. Vi funderar inte alls på att göra någonting. Jag ska säga att det vi gör med de pengarna vi har, det är att vi inte behöver ta upp nya lån så snabbt som vi har tänkt enligt våran plan. Det sänker kostnaderna. Så är det. Så att det är det vi använder dem till. Planen hade varit att tagit upp lån för EPC-projekt. Det har vi gått upp med ett fullmäktige. Även årets investeringar på 52 miljoner har vi möjlighet att uppta lån. Vi har inte tagit upp en enda krona i lån tack vare att vi har en god finans. Så att i dagsläget är det dit pengarna går. Och sänker räntekostnader redan nu. Tack. Tack för det. Då är vi redo att gå till beslut när det gäller delårsbokslut per den 31 augusti 2020 för Nordanstigs kommun. Det finns bara ett förslag och det är bifall till kommunstyrelsens förslag. Och bifallet har vi fått av Ola och Stig bland annat. Är det rätt uppfattat? Ja. Svar ja. Kan vi då biträda kommunstyrelsens förslag? Ja. Svar ja. Då går vi till punkt 6. Tack, Björn. Och det handlar om välfärdsbokslut. Och det är Anette och Karina som ska föredra detta. Varsågod. Men nu blir det sur. Ja. Är ni trött? Ja, jag ska prata lite grann om välfärdsbokslutet. Men min mikrofon blev väldigt hal av spriten så jag vet inte om jag kan hålla i den riktigt. Det är så här. Vi har ju fått ett välfärdsbokslut och jag har dragit ihop det väldigt fort. Det är mycket som är positivt i den här kommunen faktiskt. Vi har en låg arbetslöshet. Vi har en låg långtidsarbetslöshet. Och det är faktiskt väldigt bra att ha en låg långtidsarbetslöshet. Vi har också något som är väldigt bra. Det är att få i den här kommunen undviker att röra sig ute på grund av otrygghet. Sen är det lite negativt för få undviker att röra sig ute överhuvudtaget. Men de är trygga när de gör det åtminstone. Så det är ju bra. Många pappor tar ut många föräldradagar i den här kommunen. Vi är väldigt duktiga på att ta ut föräldradagar om vi är pappor. Och det indikerar att vi är ganska jämställda i den här kommunen faktiskt. Det som är lite negativt är att vi har många som är trångbodda. De bor i små hyreslägenheter, många personer.
Och det är inte så bra, speciellt inte för de som går i skolan och behöver en trygg, lugn och ro för att kunna studera. Våra invånare, de lever kortare än rikssnittet. Och det handlar mycket om folkhälsa. Och det innebär inte att det är gamla människor som dör tidigt. Eller jag ska förklara det. Utan det här innebär att det är ganska många unga som dör. Eller unga, men ganska många unga dör. Och det, vi har hög andel cancer bland annat i den här kommunen, precis som vi har i närliggande kommuner. Och det är det som drar ner vår medellivslängd ganska mycket. Ja, och då måste man ju dra några slutsatser av det här, tänker jag. Och det är att vi behöver bli bättre. Vi behöver ju alltså höja folkhälsan i kommunen. För vi ligger alltså... Gävleborgs län är det län som har lägst eller sämst folkhälsa i landet. Nordanstig är den kommun som är nästan sämst i Gävleborg. Och det är ganska allvarligt, tycker jag. Så folkhälsan måste vi öka för att få en bättre välfärd. Vi måste må bättre om vi har en ökad folkhälsa. Alltså, vad behöver vi göra? Jo, vi behöver bli bättre på att erbjuda aktiviteter för alla åldrar. Och de ska vara lättillgängliga, de här aktiviteterna. Det finns massor av saker man kan göra. Men sammanfattningsvis så tänker jag så här. Vi ska se det här positivt. För det finns stor potential till förbättringar när det gäller folkhälsan i den här kommunen. Och det gäller att vi gör insatser både för fysisk och psykisk hälsa i kommunen. Det är jätteviktigt. Det var väl ungefär vad jag hade att säga. Vad vill du säga, Annette? Ja, det vi pratar om är ju den här folden, häftet, som har delats ut eller kommit till oss sent. Och jag tänkte redogöra lite grann för det som framkommer vad gäller ungdomar. En del som redogörs för på sidan 7 handlar om hur ungdomar upplever att de har någon att vända sig till om de känner sig orättvist behandlade eller om de mår dåligt. Och där är det ett väldigt bra resultat, måste jag säga ändå, att uppåt 90% av ungdomarna i Nordanstig säger att ja, det har vi. Och det är lika mycket eller strax över, beroende på om det är årskurs 8 eller gymnasiet, än vad vi, hur vi har det i länet. Men sen finns det andra områden som inte är lika uppmuntrande. Och det är väl de områden som handlar om ungdomar och demokrati till exempel. Det tycker jag är ett allvarligt område. Där alltså det är väldigt låga siffror för möjligheter att kunna, att känna att man har möjligheter att påverka. Och där vi som kommun ligger rätt lågt. Vi kan också se att vad gäller möjligheterna att föra fram sina åsikter så ligger det, har det liksom legat på en väldigt låg nivå under många år. Och likaså den här uppföljningen av ungdomspolitiken, att kunna föra fram sina åsikter, ja, det har gått lite uppåt, men det är ändå väldigt lågt. Och det här vet vi också när vi vet om ungdomsfullmäktige och problemen vi har haft med att få ungdomar att komma och vara med i ungdomsfullmäktige. Ändå så säger man ju här att man faktiskt vill vara med och påverka. Det är lite högre än vad det här är när man svarar på om man anser att man har möjligheter att vara med och påverka. Så det är ju verkligen ett område, tycker jag, som behöver arbetas rätt mycket med. En annan del som också är intressant, tycker jag, det är ju att på frågan om hur nöjd man är med livet som helhet, det måste vara en rätt svår fråga att ställa, men i alla fall, så säger de som går i årskurs 8 ungefär, ja, 80% att de tycker att de är nöjda med det. Men det är också en svagt nedåtgående kurva, den minskar. Och det gäller ju verkligen att hålla, liksom bevaka, eller vad jag ska säga. De här, det här jag pratar om nu kommer från någonting som heter LUP. Och det, som allt annat, så är det ju en
förkortning som förkortas som handlar om lokal uppföljning av ungdomspolitiken. Den här undersökningen görs ju här, den görs även i Hudiksvall och i många andra kommuner. Det som är positivt också, det är att vi har ganska många som anger att de har är medlemmar i en förening. Och det är ju positivt och det är ju något att försöka utveckla vidare. Däremot så är det ju flera stycken som tycker att det har minskat, rättare sagt. De som tycker att de har väldigt mycket eller ganska mycket att göra på fritiden. Och där, där många anger att det är kommunikationer som gör att det är svårt. Och det vet ju vi också. En annan alarmerande del tycker jag i det här, det är ungdomar som anser sig vara orättvist behandlande eller må dåligt. Det har ökat från 30% 2016 till 48% idag. Det hänger lite ihop med en del av det som har varit tidigare. Avslutningsvis då, det som är positivt, det är ju också det som Björn delvis visade i delårsredovisningen här när det handlade om att höja utbildningsnivån i kommunen som ett av våra tre övergripande mål. Att elever i år 9 behöriga till yrkesprogrammen så har vi cirka 93% hade vi 2019 som slutbetygen. Och det är alltså högre än länet och högre än rikets genomsnitt. Och där hade vi ett trendbrott 2017 som sakta gick uppåt. En annan sån positiv siffra är att på gymnasiet och elever som hade examen inom 4 år var ungefär 76%. Och det är också en väldigt bra siffra där vi har stuckit iväg uppåt. Ja, det var några nedslag och några axplock. Sen kan man ju läsa själv och ta del av de analyser som är. Tack. Tack ska ni ha. Ska vi se om vi har några frågor? Man får visst ha frågor på det här. Ingen? Då säger vi tack till Karina och Annette. Och vi har ett förslag och det är kommunstyrelsens förslag att godkänna välfärdsbokslutet. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Svar ja. Då ska vi gå till punkten 7 och det är årsredovisning för Visit Hälsingland Gästrikland. Är det Stig som vill säga någonting? Ja, Visit Hälsingland Gästrikland, där är det 4 kommuner som idag jobbar med det uppdraget. Och det är ju Nordanstig, Hudiksvall, Söderhamn och Gävle kommuner. Och som också då har aktiestocken kan man säga i det här bolaget. Syftet med det här, initialt kommer det här ifrån regionen. Och syftet som vi idag driver är att vi ska försöka få med oss fler kommuner i det samarbetet när det gäller besöksnäringen i länet. Vi har inte kommit framåt egentligen nämnvärt kan vi säga. Samtidigt så driver vi också ett regionalt projekt som heter Scandinavian Experience. Och är det projektet som har möjliggjort att vi har en anställd idag i Visit Hälsingland Gästrikland som driver och jobbar med våra frågor. Ja, jag kan, och om man pratar bara nu om årsredovisningen så var det positivt utfall på 160-70 000 om jag minns rätt. Och vi har ett ackumulerat resultat på ungefär närmare 300 000. Så att, det är så det ser ut. Jag yrkar bifall till förslaget till årsredovisning. Tack. Tack. Ordet är fritt. Fullmäktige redo för beslut. Svar ja. Besluta fullmäktige i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Svar ja. Då går vi till punkt 8 som är ansökan om utökad checkkredit. Är det någon som önskar ordet? Är det någon som vill föredra? Fullmäktige redo för beslut. Svar ja. Besluta fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Svar ja.
Punkt nummer 9 handlar om handlingsprogram enligt lag om skydd mot olyckor. Vill Björn säga någonting? Nej, han heter inte Björn, han heter Erik. Jag står kvar här. Jo, det är ett handlingsprogram som fullmäktige. Det är alltid så med när man enligt lag om skydd mot olyckor att det ska göras ett handlingsprogram och nu finns det ett förslag uppe för det. Det här programmet är egentligen skulle kanske behöva arbeta sig igenom och göras lite mer i. Men det händer ganska mycket kring MSB. Det kommer en reviderad LSO, lagen om skydd mot olyckor, som jag tror faktiskt togs häromdagen. Där man ställer nya krav på ledningsorganisation och så vidare. Och de här kraven ska införas 2022. Förslaget här ligger ju då att man ska anta det förslaget som finns här och så kommer det då arbetas om för en nya ledningsfunktion och så vidare under den kommande tiden här för att kunna ta ett nytt beslut i den här församlingen framöver då. Slut. Tack. Ordet är fritt. Ingen som önskar ordet kan fullmäktige gå till beslut. Svar ja. Besluta fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Svar ja. Då är vi på punkt 10 och då undrar jag om Ola vill föredra det. Varsågod. Ja, det är en punkt som har ett ganska långt namn. Inte så fullt tydligt. Men sammanfattningsvis så är det att vi är medlem i kommunen Väst och i det fallet så har medlemmarna lämnar man garantier, ekonomiska garantier. Det här är någonting som man beslutar om och gäller i 10 år och nu är det dags igen. Så att det är ingen större förändringar, det är bara att vi ska besluta om ett, för att det är på tiden. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Ordet är fritt. Ja, varsågod Stig Eng. Kommunen Väst är kommunernas och regionernas bank kan man säga. Och den växer ju väldigt snabbt nu. Och det kan man väl vara väldigt överens om att kommunen Väst har ju bidragit till kommunernas lägre kostnader för att belåning, alltså för kapitalkostnaden. Och det ska vi glädja oss åt. Det här med derivaten, ja, när man en bank måste ju låna ut pengar för att ha några pengar att låna ut. Och där använder man derivat. Och vi måste ju gå i säkerhet för dem. Och kommunerna är i en väldigt hög säkerhetsnivå. Så det är därför vi har låga finanskostnader också. Vi är säkra låntagare. Tillsammans blir vi väldigt starka. Tack. Någon mer som önskar ordet? Icke så, fullmäktige redo för beslut. Svar ja. Besluta fullmäktige enligt med kommunstyrelsens förslag. Svar ja. Då går vi till punkt 11 som är revidering av informationssäkerhetspolicy. Ola Wigg. Ursäkta mig. Ja, det är en förlängning av giltighetstiden på den informationssäkerhetspolicy vi har. Då vill vi förlänga den till 2023, 12/31. Och även att uppdra till kommunens bolag, stiftelser och föreningar att respektive stämma fastställa policyn. Så det är en förlängning, ingen stor förändring annars. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Ordet är fritt. Fullmäktige redo för beslut? Svar ja. Besluta fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då är vi på punkt 12. Det är redovisning av ej avslutade ärenden i fullmäktige. Och där lämnar jag ordet fritt på direkten. Varsågod Petter. Jo, jag har en kommentar angående en av punkterna i den här redovisningen och det gäller Vänsterpartiets motion för några år sedan angående självstyrande grupper. Och jag börjar med att säga att jag vill yrka på att
den motionen ej ska avskrivas. Och att verksamheten ska få i uppdrag att återigen utreda om intresse finns samt ta fram riktlinjer för själva genomförandet. Och min argumentation här kan man väl säga vila på två ben. Det första är principiellt. Två ben. Första benet principiellt. Det är två tår. Den första tån. Nej då. Det är så här, alltså att vi säger så att det inte finns. Om vi nu säger att det inte finns intresse i verksamheterna för att driva de här självstyrande grupperna, då säger vi att det inte finns nu. Men det finns ingenting som säger att det inte finns imorgon, nästa vecka, om en månad eller om ett år. Och det finns ingenting i den här motionen, eller ej heller när kommunfullmäktige tog beslutet om att gilla motionen, att det skulle vara någon form av tidsbegränsning. Det finns inte motionen, det finns inte kommunfullmäktiges vilja, och därför kan jag inte förstå varför den överhuvudtaget egentligen, bara av den anledningen, ska avskrivas. Sen är det också så att vi jobbar hela tiden med demokrati i kommunen. Och vi hade ju demokratiberedningen uppe förut, vi pratade lite om den. Det är alltså kommunens intern demokrati, kan man säga. Och ibland så uppfattar vi att vi har problem med demokrati. Både i vår kommun och i andra delar av vårt samhälle. Vi skulle behöva mer demokrati, mer deltagande. Alla partierna som är representerade här inne vet vilket problem det är att få representanter att ställa upp på uppdrag. Det här är ett problem nu och kommer att bli ett gigantiskt problem i en nära framtid. Jag är rädd. Bara inför nästa val tror jag att vi kommer att sitta där med våra pannor i väck. Och fundera hur i hela friden vi ska få ihop folk till den här kammaren. Det har ju kanske inte exakt med det här att göra, men det är en del av samma problematik. Hur hanterar vi demokratin? Och det här är ett förslag som just handlar om demokrati. Om att få människor att engagera sig för sin egen verklighet och driva sin verksamhet på bästa sätt. Det är intern demokrati. Så att även av den principen så tycker vi det är fel. Att om vi vill fortsätta driva demokratifrågorna så ska den här motionen vara kvar. Sen menar jag och Vänsterpartiet att det står nämligen i beredandet av det här, eller i underlaget som vi läser, att det inte finns något intresse i verksamheterna. Och här tror jag, eller är rätt så säker på, att det här baseras på den undersökning som gjordes under förutvarande kommunchef. En kommunchef som i flera olika sammanhang, både ja, offentligt men också internt, visade sitt stora motstånd mot den här motionen. Där har vi tydliga bevis på, om vi ska säga så då, i diverse mejlkorrespondenser och övrigt. Så vi är alltså väldigt tveksam till om den här utredningen som kommunfullmäktige faktiskt beslutade om skulle ske. Alltså att man skulle undersöka om intresse fanns, om det här i verkligheten gjordes. Och därför så skulle vi då vilja att den nya administrationen, med som det är nu en helt ny och helt annorlunda kommunchef, ska få ta den här motionen under sina vingar och få se om man inte kan göra någonting mer och någonting bättre av den. För vi tycker den är så pass viktig. Fick du med mitt yrkande? Ja, tack. Tack så mycket. Tor Tolander. Ja, när man läser sammanställningen av de motioner och ärenden som fortfarande är öppna i fullmäktige, så slås vi av att väldigt många motioner blir liggande ganska länge. Och det ligger ju inte på den här församlingens ansvar, utan mer på kommunstyrelsen och beredningen. Och när vi tittar på de motionerna som ligger, så ser vi att en del av dem har legat länge och har stor inverkan, och skulle kunna ha stor inverkan på kommunen. Till exempel som den som du just pratade om, så vare sig man håller med eller inte, har det stor betydelse. Andra motioner rör väldigt mycket mindre saker. En del av motionerna har en väldigt hög aktualitet, det vill säga bör behandlas väldigt fort. Medan andra motioner har betydligt mer tid på sig. När vi har tittat på det här så har vi kommit fram till att sättet vi hanterar motioner på behöver förändras. Och därför har vi lagt en motion
om att hantera motioner på ett annat sätt. Så med det sagt så lägger vi in den motionen då i handlingarna. Tack så mycket. Tack. Någon ytterligare? Icke så. Då kan jag konstatera att i den här sammanfattningen eller sammanställningen som vi har framför oss med redovisning av ej avslutade ärenden så finns det ett förslag på ett av dem som heter KF paragraf 58, motion om självstyrande grupper, att den inte ska avföras utan att den ska ligga kvar och att frågan ska återutredas. I övrigt så har jag bara kommunstyrelsens förslag. Är detta rätt uppfattat? Svar ja. Då frågar jag först om vi kan gå till beslut i alla de frågor som ligger som kommunstyrelsens förslag förutom motion om självstyrande grupper, så tar vi den särskilt sen i särskild ordning. Kan vi göra så? Beslutar fullmäktige i enlighet med kommunstyrelsens förslag i alla andra frågor utom den om självstyrande grupper? Svar ja. Då går vi till den motionen och då har jag kommunstyrelsens förslag om att den ska avföras på grund av att det inte finns något intresse från verksamheterna. Och jag har ett förslag ifrån Petter om att den motionen ska finnas kvar och att den ska utredas återigen. Är det rätt uppfattat? Kan jag ställa dem emot? Nej. Jag känner att jag kan ta ställning. Mm. Jag har varit med om den här förut. Den här är ju ganska lagd för ganska länge sedan innan partiet som jag representerar medverkade här. Men visst är det som så att vi har ju kikat på det här vad jag vet och vi har tittat på det i verksamheterna. Men om man har en verksamhet med typ 80 anställda säger vi och 76 är positiva och 4 negativa så betyder det att man inte inför det för att det är som så att alla ska ställa sig bakom det, eller om jag har förstått det hela rätt. Eller är jag ute och cyklar nu? För min uppfattning är så i alla fall. Ja, men jag tror nästan att jag tolkar så före på information som jag har erhållit i alla fall. Att så länge inte alla vill vara delaktiga så då blir det ett nej. Men det gäller väl majoritetsbeslut där också? Gör det inte? Nej, min uppfattning är inte så. Därför vill jag säkerställa det innan. Jag är ganska medveten om... Vad är det som gäller då? Nej, jag ställer frågan. Nej, men jag frågar Ola jag nu. Ja. Ge besked. Ja, jag ska inte säga att jag vet vad som gäller, men den information vi har fått är precis som Stefan säger, att hela gruppen måste vara positivt inställd, annars så faller det. Men enheterna kan ju vara olika stora. Ja, det är knappast att det är 80 stycken i en sån enhet, utan det kan vara 10, 8 olika. Ja, men för oss just nu så har vi 2 förslag. Och det ena är kommunstyrelsens förslag att det här ska avföras på grund av att det inte finns något intresse. Det andra är att motionen ska ligga kvar och att den ska återutredas. Och jag frågar än igen, kan vi gå till beslut? Svar ja. Beslutar fullmäktige i enlighet med kommunstyrelsens förslag? Beslutar fullmäktige i enlighet med Petters förslag? Finner att fullmäktige har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Voteringen är begärd och ska verkställas. Vad har vi för justerings? Lars Hed och Stefan Berg, ja. Okej. Okay. Är ni med då, pojkar? Nej. Ja, jag vet. Stefan är klar. Lars kvar, klar. Kan vi gå till omröstning då? Svar ja. Eva? Ja, vill ordförande säga? Då, ja, jag ska göra det. Jag ska säga att de som biträder kommunstyrelsen säger ja och de som biträder Petter säger nej. Är det klart? Varsågod Eva. Tor Tolander. Lars Hed. Daniel Arenholm. Mikael Ballin. Lisa Bergman Östman. Stig Eng, Karina Olsson, Anders Broberg,
Lars-Ove Gradin. Per-Ola Vadin. Viktor Barebe. Patrik Jonsson. Kent Hammarström. Ola Wigg. Annette Nybom. Sigbritt Persson. Mandy Eriksson Noy. Sven-Erik Sjölund. Oskar Lundin. Lana Gradin. Petra Modé. Petter Bykvist. Göran Tybäck. Sandra Bjälkelöv. Johan Norby. Göran Persson. Eva Andersson. Stefan Berg. Karin Valdin. Ja. Kan röstningen då anses avslutad? Ja. Svar ja. Då ber vi justeringspersonerna komma fram när de är klar. Hör du det, va? Ja. Okej, tack. Då har fullmäktige beslutat att bifalla kommunstyrelsens förslag med 15 röster mot 13 nej och en har avstått. Kan vi då lämna punkt 12? Och sen går vi till punkt 13. Är det någon som begär ordet? Ingen. Förklara. Ja, det här är ju val av huvudman, Hälsingland Sparbank. Det har ju sin grund i att Hälsingland Sparbank har även gjort Nordanstig som sitt verksamhetsområde. Det för med sig att vi även härifrån kan söka pengar till den här fonden som man delar ut pengar. I det här fallet så är det ju huvudman som vi ska välja, och det är ju som en styrelse för Hälsingland Sparbank. Som fungerar lite, inte som alla andra. Det är huvudmän, man fastställer ett antal huvudmän som kommunerna ska välja. Sen kommer de här huvudmännen själv välja lika många till från respektive kommun. Så politiken är fullmäktige bestämmer ett antal, i det här fallet Nordanstig 1. Hudiksvall tror jag har 10 till exempel. Sundsvall kanske 2, osäker. Ljusdala in och så vidare. Men vi har en person som vi ska välja, och sen har vi en till som huvudmännen själv väljer. Så totalt sett kommer det vara 2 stycken från Nordanstigs kommun. Ja, så då är upprinnelsen till det. Begärde ordet. Varsågod. Sven-Erik Sjölund. Ja, ordförande, fullmäktige ska utse en huvudman från Nordanstigs kommun. Mm. Så vänta på förslag, eller? Ja. Ja, mitt förslag är Lisa Böstman. Okej. Okay. Ja, jag föreslår Karin Valdin. Ordet är fritt. Fler förslag?
Sven-Erik Sjölund. Jag hoppas att det har gått igenom reglementet. För det är väldigt noga reglerat vilka som är valbar och inte. Men det var bara en upplysning. Ja. Det har varit väldigt tyst nu. Man ska vara kund i banken, man ska bo i Nordanstig, man ska vara över 18 år och vad var det mer man skulle? Nej, man ska inte sitta som förtroendevald i en annan bank. Så var det också. Ja, men... Ja, jag kan avstå ifrån det där om du Lisa vill sitta. Ja, nu har jag sett 4. Tor. Vi pratar om att välja en representant för kommunen i. Måste vi fatta det beslutet idag? Det här känns lite grann som en valberedning kanske. Typ ett gemensamt beslut möjligtvis. Alltså ett förslag möjligtvis inför omröstningen. Det känns väldigt liksom skjutet från höften att sitta och avgöra vem som är kund i banken nu. Punkt. Så jag yrkar på återremiss om det finns tid. Stefan Berg. Ja, ordagrant faktiskt det Tor sa är faktiskt mitt förslag också. Jag har ingenting emot de som har föreslagits, men den känns som det kom lite hastigt på också faktiskt. Och ja, vi har en valberedningsnämnd, så finns utrymme och tid så vore det väl lämpligt att komma fram till något vettigt. Jag var någon mer jag såg begärde ordet med. Mandy var det, ja. Varsågod. Jo, men jag ville bara förtydliga... Jag är ju huvudman i Sparbanken, nyinvald, fast inte via kommunfullmäktige. Då. Och det man är ju en röst för insättarna. Och som Ola sa, man har möjlighet att värna om föreningar och kulturliv och så i Nordanstig. Då. Så att, det var bara det jag ville säga, men absolut, det ska vara ett... valarbete och det ska vara genomtänkt vem som ska representera Nordanstig, så är det ju. För det är mycket utifrån ens egna insatser så att säga och vad man har för nätverk i föreningsliv och annat där man kan komma med inspel, vad Sparbanken kan göra för Nordanstig. Jag tror nog att både Lisa och jag klarar av det på det sättet. Vi har ett återremissförfarande. Jag vet inte hur tiden är. Är det någon som vet du det, Ola? Nej. Okej. Okay. Tror du att det ska gå bra? Ja, går det bra det? Okej. Okay. Då frågar jag fullmäktige. Ska vi ta den här frågan vid nästa sammanträde? Ja. Svar ja. Då är det... Vi är på punkt 14 och nu kommer vi till avsägelse av politiska uppdrag och Ulrika Jonsell avsäger sig ersättare i kommunstyrelsen. Vänta nu, slog jag igen det där, vad dumt. Det är 14. Ordet är fritt. Petter Bykvist, varsågod. Ska jag börja om? Jag sa att Ulrika Jonsell avsäger sig kommunstyrelsen. Ja, hon säger ersättare, men hon är ju flera mot. Ordförande. Nej, det är andre vice ordförande hon är. Ja. Hon är ledamot i kommunstyrelsen och andre vice ordförande. Mm.
Och sen så sitter ju kommunstyrelsens presidium som styrelse för Nordanstigs kommunfastigheter AB. Så det säger hon ju också ifrån sig. Men för ordinarie ledamot av kommunstyrelsen så föreslår Vänsterpartiet undertecknad, det vill säga Petter Bykvist. Vad gäller de andra två posterna, eller framförallt andre vice ordförande, avstår vi just nu med en kandidat. Kommunfastigheterna då? Jag uppfattar den hörde ihop med... Okej, och det är av. Det får stå obemannat just nu om ingen annan har något förslag. Är det så? Fullmäktige redo för beslut? Svar ja. Beslutar vi då att godkänna Ulrikas avsägelse? Svar ja. Beslutar fullmäktige också att ersätta Ulrika med Petter Bykvist i kommunstyrelsen? Svar ja. Ja. Petter är ju ersättare nu, så om han går upp som ledamot så blir ju ersättarplatsen vakant. Ja, det går bra. Då föreslår Vänsterpartiet Ulrika Jonsell som ersättare i kommunstyrelsen. Jaha. Fullmäktige redo för beslut? Svar ja. Beslutar vi att Ulrika Jonsell går in som ersättare för Petter Bykvist som ersättare i kommunstyrelsen? Svar ja. Då är vi klara med punkt 14. Då är det punkt 15. Och det är Kristoffer Norberg som avsäger sig... nej, nu tog jag två blad här. Ersättare i byggnadsnämnden och ersättare i Norrhälsinge miljö- och räddningsnämnd. Har vi förslag där? Varsågod, Petter. Ja, som ersättare i byggnadsnämnden för Kristoffer föreslår vi Ulla Nilsson. Och som ersättare för Kristoffer i miljö- och räddningsnämnden föreslår vi Marie Bengtsson. Ordet är fortfarande fritt. Är fullmäktige redo för beslut? Svar ja. Beslutar fullmäktige att godkänna Kristoffer Norbergs avsägelse? Svar ja. Beslutar fullmäktige att välja Ulla Nilsson till byggnadsnämnden? Ersättare byggnadsnämnden? Svar ja. Beslutar fullmäktige att som ersättare i Norrhälsinge miljö- och räddningsnämnd utse Marie Bengtsson? Svar ja. Då går vi till punkt 16. Och det handlar om en avsägelse från Katarina Lennare som revisor. Petter Bykvist, varsågod. Ja, som ersättare för Katarina Lennare nominerar Vänsterpartiet Anders Gillgren. Anders Gillgren. Och det gäller det Hälsinglands utbildningsförbund. Ja, Totti. Ja, men är det alla tre ställena som ni föreslår att Gillgren går in istället för Lennare? Ja, det följer ju av att han tar hennes uppdrag. Ja. Vad säger du? Men lugn, lugn. Jaha. Och att Per själv ska ha överförmyndar nämnden mitt. Så då blir det ju då Anders Gillgren som blir vanlig revisor, en av de fem, men speciellt inriktad på gemensamma nämnden. Överförmyndarnämnden mitt är det Per Westberg. Ja, och då han är ersättare. Ja, just det. Anders Gillgren ersättare då. För Per. Ja, men
gemensamma nämnden? Revisorernas önskemål. Ja. Men hur är det med FoU? Anders Gilligren. Och Nordanstigs vatten och Mitt Sverige? Det har jag ingen uppgift på, så det blir väl Anders Gilligren. Ja, det är så här att revisorerna inom sig brukar ju själv bestämma vilken revisor som ska vara på vilket ställe. Och nu har revisorschefen Per Westberg informerat om att i Hälsinglands utbildningsförbund så vill man att Barbro Waldin ska sitta som revisor och att i överförmyndarnämnden Mitt Per Westberg ska sitta med Anders Gillgren som ersättare, och i gemensam nämnd för hjälpmedelsverksamheten och Nordanstigs vatten och Fiberstaden så vill man att Anders Gillgren ska sitta. Har ni några synpunkter? Inte. Då frågar jag fullmäktige, kan vi då utse de här som jag har rapporterat om i enlighet med revisorernas önskan? Svar ja. Sjutton. Avsägelse från fullmäktige har Emil Tyr begärt avsked. Och då ska det gå till Länsstyrelsen för ny räkning. Ordet är fritt. Fullmäktige är redo för beslut. Svarar jag. Ska vi godkänna Emil Tyrs avsägelse? Och lämna över till Länsstyrelsen för ny räkning. Svarar jag. Då kommer vi till Sol. Sammanställning av ej verkställa beslut enligt SoL och LSS. Ordet är fritt. Carina, varsågod. Ni ser i handlingarna, presidieordförande och så vidare. Som ni ser i handlingarna så finns det inga någonting att skicka den här gången heller till Socialstyrelsen. Det är väldigt positivt, så vi får hoppas att det håller i sig. Tack. Tack. Ordet är fritt. Fullmäktige är redo för beslut. Svar ja. Kan vi då följa kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Då kommer vi till punkt 19 som handlar om våra sammanträden 2021. Och det har ni fått ut och jag antar att ni har sett på dem, och jag lämnar ordet fritt. Fullmäktige är redo för beslut. Svar ja. Beslutar fullmäktige enligt med kommunstyrelsens förslag till sammanträdesdatum för nästa år? Svar ja. Då ska vi se. Vi har fått inlämnat några motioner under kvällen. Vi har... Jaha. Vi har en motion ifrån Sverigedemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna, Nordanstigspartiet och Liberalerna som handlar om att inkomna motioner som är under behandling och besvarade motioner görs tillgängliga för medborgarna i Nordanstigs kommuns hemsida. Att motionerna görs tillgängliga för nedladdning. Vi har en motion från Moderaterna om policy för att motverka social dumpning. Att definiera och kartlägga förekomsten av social dumpning i kommunen. Att en policy och systematiskt arbete inleds för motverkande av så kallad social dumpning. En motion om effektivisering i hanteringen av inkomna motioner. Att uppdra åt förvaltningen att ta fram en policy för motionshantering i enlighet med ovanstående argumentation. Att motionen behandlas skyndsamt förslagsvis till nästa kommunfullmäktige. Motion för ökade resurser för skolan. Att initialt rikta 1 miljon kronor i ett år för fysiskt närvarande resurser.
att på egen begäran i första hand efterfråga statliga personella resurser och eller i andra hand snarast också tillsätta en tillförordnad rektor. Att motionen behandlas skyndsamt förslagsvis till nästa fullmäktige. En motion ifrån Vänsterpartiet om att avskaffa ofrivilliga delade turer. Att Nordanstigs kommun tar bort alla ofrivilliga delade turer inom äldreomsorgen. Att Nordanstigs kommun även ställer krav på de privata hemtjänstutförarna att göra likaledes. En motion ifrån Vänsterpartiet om att återkommunalisera hemtjänsten. Att Nordanstigs kommun omedelbart återkommunaliserar hemtjänsten, det vill säga driver den i egen regi med egen personal. Alternativt att Nordanstigs kommun återinför kommunalt driven hemtjänst inom hela kommunens geografiska område. Samt att pengar för att utveckla äldreomsorgen avsätts i budgeten. Kan det bli kommunfullmäktiges beslut att översända de här motionerna till kommunstyrelsen och att vi snarast ser till att få dem besvarade? Svar. Jaha, hörni. Nu är det slut för idag. Jag ska säga tack särskilt till Samuel som har sprungit omkring med mikrofonen här under hela kvällen och samtidigt skött andra saker. Tack ska du ha. Och tack ska ni ha. Vi ses om ett år tänkte jag säga, eller om en månad. Tack, jag avslutar sammanträdet.